Att jag får ut till Nynäshamns skärgård för 1,5 år sedan. Till Torö där Ingmar Bergman och Kebilaret har hytt sommarnöje det året. Det var en följd av att jag börjat läsa teaterhistoria 15 år tidigare och drömt om att kartlägga hur en regissör arbetade. Jag visste att Bergman höll på att skriva på en ny film. Jag visste att den skulle handla om en präst. Helst hade jag velat ställa honom framför tv-kameran redan under själva skrivandet. Men vilken författare han ärver till det? Jag fick vänta tills manuskriptet låg färdigt, rykande färskt. Det var den 11 augusti 1961. Nattvardsgästerna börjar med en gudstjänst i en ödslig svensk landskyrka. Efter gudstjänsten får prästen besök av en fiskare, Jonas Persson och hans hustru. Jonas Persson är en inåtvänd och grubblande man. Han känner ångest inför atombomben. I bästa litteraturhistoriska stil börjar jag med att fråga hur författaren Bergman kommit på just det där motivet. Ja, det var faktiskt på det sättet att jag känner en präst ute på landet. Då i en ganska avsides församling. Jag var på besök hos honom och han var mycket ledsen. Därför att, och det här hände nu för flera år sedan. Alltså, så att motivet har legat någonstans i bakhuvudet. Och han var mycket betryckt och jag frågade honom varför. Och då sa han det att det är en man här som har tagit livet av sig. Och dagen innan han tog livet av sig så talade jag med honom. Han förberedde sig då prästen mycket strängt. Att han inte förstod hur allvarlig situationen var och tog denna mans död som någonting som var en mycket hemsk sak för honom. Att han kunde ha hjälpt den här mannen i hans själanöd och att han inte förmådde att göra det. Att han var så ogenomtränglig att han inte hade känt den här mannens själanöd när han träffade honom idag. Men innehållet, denna fiskare i filmen som kommer, han upplever en fruktansvärt ångest för ett kommande världskrig. Han har läst något om kineserna och att de utbildas, påstående om att de utbildas systematiskt för ett krig och de har snart atombomben till sitt förfogande. Ja, han, det står det att han har läst i en tidning. Alltså han har gått ett halvår och grubblat på det där. Så det är ju ett allt mer. Vad tog du det motivet för? Ja, det är faktiskt... jag läste det där i en tidning för något år sedan eller någonting sånt. Och det skakade mig ganska ruskigt. Så att det är nog egen plåga som det springer fram. Gav det sig med samma med en gång när du tänkte på vad fiskaren skulle komma och tala om? Ja, det gjorde jag faktiskt. Du behövde inte leta fram? Nej, inte alls. Det var... Om jag räknat rätt så har du ju regisserat 24 filmer och bortåt 12, ungefär hälften, har du skrivit själv absolut som originalmanus. Den andra hälften är bearbetningar av olika slag. Kan du säga att om det är någon stor skillnad för dig att skriva nu mot att det var hur det var att skriva när du började? Ja, det är en väldig skillnad. Jag har ju alltid haft väldiga komplex, väldiga hämningar för mitt skrivande. Ja, i alla tider. Och det finns ju de som kanske med all rätt ofta har talat om för mig att jag inte är någon författare. Vilket jag ju i och för sig aldrig heller har gjort några anspråk på att vara. Men förr så förföljde mig nog den där hämningen väldigt mycket och den där rädslan. Att inte vara rätt. Den förföljde mig väldigt mycket under skrivandet. Och det blev väldigt mycket viljeansträngning och väldigt mycket spänning och hämningar. Mycket som skulle kommas över. Och jag tycker nu, de sista åren så har jag börjat på att strunta i vad människor säger om det jag gör. Därför att jag menar inte så att jag ger katten i det därför att... Men jag kan ändå inte behaga alla människor. Jag kan inte finna nåd inför de kritiker som ändå tycker illa om vad jag gör. Så att jag har liksom lugnat mig lite på den punkten. Så nu får det bli vad det blir liksom. Det har funnits en period när du har velat behaga alla.
Ja, jag menar, jag är ju naturligtvis, eftersom jag sysslar med det här mediet och eftersom jag är teaterman, så är jag ju publikhora. Jag menar, jag har ett gräsligt stort behov av att människor ska tycka om mig och tycka om det jag gör, och att det ska accepteras och få beröm och sånt där vidare. Det är ju alltid plågsamt när man inte får godkänt och får kritik. Vi talade om svårigheterna att läsa innantill i ett filmmanuskript och verkligen tolka alltihopa som står där och ser det för sin bild. Vad är det som är själva svårigheten? Jag undrar, har alla också inom filmbranschen svårt? Är det svårt för skådespelarna också? Ja, enormt. Enormt. Det är verkligen en stor och komplicerad svårighet. Nu försöker jag ju när jag skriver mina manuskript att göra dem läsbara genom att jag inte håller på att ge en massa tekniska anvisningar i manuskript. Mm. Utan det manuskript som kommer in i ateljén, alltså, det är formulerat så som en pjäs med mycket scenanvisningar i, skulle man kunna säga. Men utan några tekniska, kameratekniska arrangemang eller någonting sånt där. Kan du förutse något speciellt problem, någon passage eller så som kommer att bli speciellt jobbig under inspelningen? Jag menar något problemkomplex i filmen. Ja, det kan jag verkligen göra. Det. Och du förstår, där binder man ju, medan man skriver sånt där manuskript, så binder man ju hela tiden ris åt sin egen rumpa. Trots att man vet om att det är ett helsike med barn och djur, så har jag både en liten gosse där och en hund med. Trots att man vet om att ett snöfall kontinuerligt genom ett helt komplex är alltså praktiskt taget ogenomförbart, så har jag det med där, och man vill då försöka till varje pris att lösa det, därför att man känner att det är nödvändigt. Mm. Men jag menar, det finns ju vissa gränser för vad man kan prestera. Prästen har fått besök av fiskaren Jonas. Prästen känner sig sjuk och eländig. Han skakas av frostbrytningar. Så småningom går anfallet över. Han lugnar sig. Men då han ser upp är Jonas borta. Inga fotsteg, ingen dörr som går igen. Inte vinden i springor och prång. En fullständig tystnad. Han tar sig fram till fönstret. Ingen bil, inga spår. Kan du beskriva hur den kommer att se ut i bild? Kommer det vara växelbilder eller en enda bild på prästen? Nej, det måste vara alltså. Dels förstår du, så gör man där en grej med ljudet. Därför att det är ju så alltså att när man arbetar... Man arbetar ju hela tiden med ljusspalten bredvid. Inte sant, som ett ackompanjemang. Alltså, ofta alldeles omärkligt. Och... du förstår, vad som är viktigt för mig där, det är att det blir en fullkomlig, alltså du vet, i och med att han får sitt frostbrytningsanfall och sitt hostanfall, när han liksom vaknar upp eller kommer upp ur det, så är det en fullkomlig tystnad plötsligt. Och du vet, då gör jag på det sättet att jag drar ner också på det vanliga i en ateljé eller här eller i kyrkan, du vet, som vi tar. Så är det ju ofta ett sus omkring, du vet. Men då drar man ner till och med det, så till exempel varje rörelse allting, så får en mycket, mycket svagare valör. Så det blir en sorts skrämmande tystnad omkring. Och då när han tittar upp först, så är det först denna tystnad, förstår du, som träffar publiken oerhört häftigt. Mm. För det gör alltid en tystnad. Alltså en tystnad träffar... Man arbetar ofta, åtminstone gör jag det, kolossalt mycket mer med tystnader än med bull. För att en tystnad träffar människor kolossalt häftigt. De är ju inte vana vid det. Och när han då tittar upp och det är denna tystnad, och man tar sedan instickbilder av dörren, av fönstret, av stolen där Jonas satt, inte sant? Och sedan tillbaka till honom. Så får man ju en stämning och en känsla plötsligt av att det är en fullkomligt kvävande ensamhet och tystnad som har fallit över.
Jag fattar att du vill ha meningen är att du vill ha fram också att det nästan är ett drömbesök som fiskaren, att det inte är fullt verkligt att han är där. Men det får inte bli för påtagligt. Alltså man ska mycket väl kunna tänka sig också. Det ska finnas en liten kuslig känsla hela tiden av att han aldrig har varit där. Är det en framifrån bild på prästen? Eller ja, nej, alltid framifrån. Blicken är så ruskigt viktig, förstår du? Du vet, det är för mig A och O. Så är det alltid hos skådespelarna, blicken, den ögat, vad ögat speglar. Alltså. Det är för mig det essentiella i filmkonst. Jag frågar så mycket om den här sakerna därför att det finns ju en massa faktorer som man inte kan förutse när man skriver det och när man ser det visuellt. Hur skådesplatsen, hur dekoren kommer bli, eller om man är utomhus, som till exempel här är en scen där landsfiskalens tjänstebil står med spinnande motor och det är i november utomhus. Han själv och en annan kar står böjda över en utsträckt kropp, halvt nedhasad i diket. Fredrikssons pojkar står en bit därifrån nyfiket och skrämt stirrande, fruset orörliga med huvorna djupt neddragna över ögonen och rinnande näsor. Där beror det ju oerhört mycket på hur du väljer diket och så. Ja visst. Det är en kolossalt komplicerad historia där att välja de rätta exteriörplatserna. Du vet att man kan hålla på och leta bara efter en jäkla vägstump. Kan man hålla på och leta sig fördärvad efter för att precis få den. Ja, du vet, få den kinematografisk helt enkelt. Alltså inte. Den ska ge den rätta bildkänslan, den ska ge den rätta atmosfärkänslan, förstår du? Och det kan man egentligen aldrig beskriva från gång till gång. Nej. Vad det ska vara, men det är alltid någonting som är alldeles specifikt för det ögonblicket och den vägen. Det kan vara alldeles vanliga saker som kan på det sättet vålla kolossala svårigheter. När manuskriptet är skrivet dras hela produktionsmaskineriet igång på allvar. Gunnar Björnstrand och Ingrid Thulin engagerades för huvudrollerna. Max von Sydow och Gunnel Lindblom för att göra Fiskaren och hans hustru. Och så i september 1961 får man till Dalarna för att leta exteriörplatser. Där var arkitekten P.A. Lundgren, fotografen Sven Nyqvist, inspelningsledaren Lars-Ove Karlberg. Och så hände någonting ovanligt typiskt för platsletning. Man gav sig mödan att fara på dressin hela vägen mellan Orsa och Falun, på den järnväg som delvis byggdes av Ingmar Bergmans morfar. Och man letade efter en järnvägsövergång att filma vid. Tills man till slut hittade den rätta järnvägsövergången, bara ett stenkast från hotellet där man bodde, mitt i själva Rättvik. Och så letade man kyrkor. Sven Nyqvist, fotografen, visste att han hade ett ovanligt svårt ljusproblem framför sig. Därför att filmen utspelas en mulen novembersöndag. Ja, man har ju allmänt en uppfattning att ljuset en mulen dag inte alls förändrar sig. Men för att just se hur ljuset förändrar sig, exempelvis under en högmässa, så satt vi i de olika kyrkorna och studerade ljuset. Och jag tog lite då och då, var tionde minut ungefär, en stillbild för att sen se hur ljuset förändrar sig. Och de där stillbilderna hade en väldig nytta av, de klistrade jag sen in i manuskriptet och lite då och då gick det. Tittade på dem under inspelningens gång. Vad är karaktäristiskt för ett sånt där ljus? Ja, det är det, att det är fullständigt skugglöst. Förr i tiden arbetade man med stora effekter, stora fönster, inslag och så vidare. Nu försökte vi få fram en fullständigt skugglös fotografering. Och det visade sig vara betydligt svårare än att använda sig av den vanliga filmfotograferingen. För att den gick inte att åstadkomma med bara lampor, utan vi blev tvingade att bygga särskilt stora reflektorer, stora skärmar som arbetar med smörpapper och arbetar med indirekt ljus. Och det var ju väldigt svårt att belysa kyrkorna med indirekt ljus. Ja,
Har du alltid som fotograf följt det verkliga ljusets spel i verkligheten på samma sätt som du har gjort nu? Nej, det måste jag erkänna. Det har jag kanske inte gjort. Och förr i tiden så skulle ju vilken film som helst skulle vara framförallt vacker fotograferad. Och då blev det liksom bilder för bildernas egen skull. Och det tycker jag är det skönaste, att det har vi alldeles gått ifrån. Förr i tiden kunde de inte göra en fren och realistisk film i fren, tillräckligt fren fotografering. Utan man eftersträvar en viss skönhet. Mm. Men när man gör så många filmer som du gör, både du arbetar både i Tyskland och här hemma och gör ett par om året, är det inte en frestelse att göra dem likartat? Ja, det är just det som är det fascinerande med mitt yrke, det jag tycker mest om, att förändra sin stil från film till film och att arbeta tillsammans med regissören så intimt så att man verkligen innan man börjar film har diskuterat igenom alltihopa, så man har hunnit komma in i den stämningen som den filmen ska utspelas i. Man bestämmer sig att det här målet ska vi ha med den här filmen. Ja, just det. Och sen måste man absolut, sen så följer en lång förberedelsetid och man verkligen har tid att ta prov tills man finner den rätta stämningen. Sen är det dags att börja. Pass på! Blås! Tystnad! Kamera. Bara. Öppna. Prov Björnstrand 1. Jaha, då tittar du in i kameran så. Precis. Rakt fram. Så, och så vänder du dig åt höger. Så. Och så tittar du tillbaka igen. Så. Och så vänder du dig åt vänster. Mago, var är du? Här. Hör du, titta här ska du se. De här. Stanna den kameran där. De är lite för långa. Vi ska ta och gissa dem. De är inprovade förstås. Jag ska bara på hängsten så tar du precis korrekt. De är för långa. Sen vet jag inte. Ändå tror jag att vi ska ha en sån här slet. Som knäpps bak, ja. Just det. Det är nog bättre. Så är de nästan lite högre. Ja, går en aning mer upp tror jag är bra. Sen vet jag inte, ska de ska sitta fram, alltså de ska synas lite grann. Ja, just det. Det ser lite renare ut, tror jag. Ja, jag tror det också. Mm. Tea in dem också. Ja. Ja, men då ser det bra. Jaha. Då ser vi så. Är vi klara med den här? Ja, fint. Tack. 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 Det trodde man inte, att man la ner sån möda på vanliga enkla vardagskläder så att man fotograferar skådespelarna gång på gång i dem tills man hittat de rätta plaggen och att man engagerar en klädexpert för den sakens skull. Jag frågade signaturen Mago, Max Goldstein, om han brukar samtala med Bergman innan han börjar rita direktskisserna. Det gör jag inte nu längre, utan nu går det till på det sättet att när jag har läst manuskriptet så gör jag mina skisser och sen är jag väldigt ivrig att få till stånd ett samtal med Ingmar om allt det som jag har tänkt mig. Och lika ivrig som jag är att få till stånd det där samtalet, lika ivrig är Ingmar att skjuta upp det. Varför då? Och det har han förklarat för mig en gång. Han tycker när han har sysslat och levt med dessa figurer under en längre tid, kanske ett år eller vad det tar för honom att utarbeta ett manuskript, så tycker han att det är direkt obehagligt att komma dem så nära in på livet. Jag frågar honom vad de har för strumpor, vad de har för underkläder och allt det där som han tycker han vill hålla ifrån sig. Han vill inte ha sina egna figurer så oerhört nära in på sig. Du byggde över hela kyrkan också, ja. Så du kom aldrig åt att ljussätta ifrån taket. Nej, det är ju alltid så att en filmateljé är taket öppet och där uppe på dekorationerna befinner sig lamporna. Och man frestas då att använda alldeles för mycket ljus.
man lägger för starkt ljus i håret, det blir glorior kring huvuden, och sånt ljus förekommer ju inte i verkliga livet. Och den här kyrkan som byggdes upp, det var en väldigt stor kyrka, men där byggde vi helt fräckt tak på för att jag inte ska kunna ha möjlighet att belysa uppifrån. Det var naturligtvis inte bara därför för ljusets skull, utan var därför jag hade taket med. Men i vanliga fall så hade det byggts utan tak, därför att man ska kunna placera ljus uppe på dekorationen. Ja. Det här är koret. Och det här är sakristian. Och där har du då orgeldäktaren. Det är här, där här borta, vad är det? Det där är ju, det är gravkoret där vid epitafien, som du vet. Men, ja. Ska jag få störa det ett tag? Ja. Jag ville bara visa de här sakerna. De tittar, jag tittar. Ja, den är verkligen vacker. Det är sådana här salmtavlor det här. Hopp. De här är väl från olika kyrkor, va? Ja, den där är från Forsbacka. Jaha. Och den här är från Lillkyrka. Jaha. Den är Bört mycket du, vacker med sin krona. Hur gammal kan den där vara? Lite över 300 år. Det vet du. Ja. Och den där? Ja, jag skulle tycka att den är bara 100 år. Det är hemskt fin det. Ja. Där. Jag undrar om jag tar den här. Ja, jag tror jag tar den där i alla fall. Ja, vi får ju även... Men då, vi säger den till dig. Ja. K.A. Bergman. I filmstaden kallas han att vara KA. Han är rekvisitör. Han skaffar alla föremål som behövs för en film. Ingmar brukar kalla honom en Mozart bland rekvisitörer. Men i nattvaktgästerna hade han också en extra funktion. I filmen förekommer en kyrkvaktmästare som heter Algot Frövik. En man som vet mer om lidandet än prästen själv någonsin vetat. Och den kyrkvaktmästaren har samma sjukdom som KA. Vad är det du har egentligen? Berstrev kallas den för. Den är väl upptäckt av en rysk läkare, skulle jag tro. Så vad är den egentligen för något? Det är väl i alla fall en svår reumatisk åkomma. Mm. Den börjar i ryggen, blir förlamning, alltså blåskbildning mellan kotor och så vidare. Och sen går det knäna och vristerna, axlarna. Men händerna, det klarar man sig. Så du vet, jag är ju stel nacke, du är därför som är... Du vet, jag kan ju aldrig gå och titta upp. Jag får ju gå bakåt. Det är lite marigt i det här jobbet. När drabbades du av den? 52 började den. Började egendomligt nog i vristen. Så vi trodde ju från början att det var en vrickning. Vi var ute med filminspelning med Rune Lindström förresten. Och då undersökte de läkarna alltså och så vidare. Och trodde det var en vrickning och la ett stödbandage. Och visst, jag blev ju bättre. Men sen kom det, jag tror att det bröt ut efter en förkylning. Men du har varit i stånd att göra ditt jobb i alla fall sen? Ja, jag var ju borta ett par år ifrån allt vad som heter arbete. Mm. Då kunde jag inte jobba. Men sen kom jag hit till svensk filmindustri. Och då började jag med hoppa in på reklamfilmer och kortfilmer. Och sen fick jag börja hos Ingmar Bergman i Smultronstället. Mm. Och sen har det varit ständig förbättring och kanske vi ska säga att han har varit orsaken till det. Mår du bra av att vara igång mycket? Ja, det gör jag. Det går inte bort just nu. Mm. Så det är detta att en människa går och lägger sig när han är sjuk. Det är felaktigt. Man måste vara i rörelse. Mm. Även om du gör ont så är det bara att kämpa vidare. Mm. Och sen tror jag att trivseln, du vet, här på arbetet, bra killar och allt det där, det hjälper till. För du förstår, jag trivs i det här jobbet. Mm, i synnerhet alltså med att hålla på med gamla saker. Och sen får man träffa på intressanta människor. Vi ska tänka på alla inom museivärlden och så vidare som man träffar och antikhandlare. Så nog är det mycket man får lära sig. Den här rollen Frövik alltså, som alla Nedvall ska spela, ja. Då, arbetar du något med honom? Ja, hör du, att hittills har vi inte haft tid, men vi ska börja nu. Jag ska åka in nu förresten i kväll och träffa honom. I plastik och så? Ja, han ska ju titta lite på min gång, du vet, jag är ju... dansar ju fram som en ung ballettgud. Så att jag menar, det ska nog gå bra. Du vet ju en alla tiders kille att jobba med. Börje, jag tror inte vi törs ta mer eller det här nu för första provet. Nej, men det verkar ganska långt. Jag tycker långt. Det kan klaffa rätt tydligt med det här. Det går ihop, tycker jag. Det här buskaget har man magat. Ja, då. Det är fint. Mm. Och rätt att säga så länge. Så länge, va? Tack ska du ha. Tack. Tack till.
Varför plockar ni med ögonbrynen sådär? Ja, du förstår. Det är en massa filmer bakom de här, va? De har klipps och de har rakats och de blir så här väldigt kraftiga, mer än normalt. Och den här gamla skolpojken som vi har enats om ska det vara lite, som lite tunnare, en aning tunnare. Det blir lite för virilt här och lite för släppt här uppe på något sätt. Det måste jag höra ihop, va? Nu är jag intresserad av en speciell sak just. Vad sa Ingmar Bergman till dig när han lämnade fram manuskriptet? Hur mycket kommenterar han det och hur mycket lämnar han det hela oberört, så att säga? Ja, oberörd och utan att ge några tolkningar av vad han skrivit. Han är väldigt ovillig till det, som du vet. När du läste texten då, tyckte du om figuren eller tog du emot? Jag tyckte om honom därför att han är så allmängiltig. Ja. Men om du skulle gå fram och bedöma honom, skulle du bedöma honom mitt eller strängt? Det är ju rent mänskligt hans drag. Jag tycker att han är strong på det sättet att han gör sitt jobb med det stora tvivel han har. Han har en vilja, han har en aktiv vilja till något positivt. Och det tycker jag, det är något beundransvärt. Han håller igång det trots allt, liksom. Mm. Och det tycker jag om honom. Han är ordinär, han är en ordinär människa. Mm. Det är inget geni, det är en vardaglig människa. Och det är det jag tycker gör att vilken som helst kan liksom identifiera sig med honom. Men vi talar nyss om det här skolpojksmässiga hos honom. Vad hänger det ihop med? Ja, han är väl kanske ingen märkvärdigt god psykolog. Han kanske inte når sin församling med någon riktig fantasi. Och det drabbar ju honom också som präst i ett fall. Lite frusen ensam, kan man säga. Ja, det är han. Han är frusen och lite inkräkt i sig själv. Det är det lätt att få publiken att tycka om en sån typ? Eller att känna för honom? Nej, det finns ju ingenting av glamour i det. Ingenting alls. Det är besvärligt det. Ja, det är besvärligt. Det är besvärligt publikmässigt. Man vet inte vad hos honom publiken ska engagera sig i. Dina filmer brukar hänga ihop. Kan du säga hur den här filmen hänger ihop med de andra som du har gjort? Ja, motiviskt hänger den ju faktiskt ihop lite grann med Så som en spegel och även med Jungfrukällan. Och dels är det ju strukturen i dem, alltså det är ju kammarspelsformatet. Jag kände ju alltid Jungfrukällan som ett stycke kammarmusik. Och även Så som en spegel är det ju i högsta grad, den är ju komponerad rent kammarmusikaliskt. Alltså. Och också den här är det ju tre satser och kolossalt begränsat personantal och där vidare. Och även motiviskt, därför att det rör sig om Guds bildens förvandling genom de här tre filmerna. Du kan inte säga någonting om just den saken? Ja, du förstår, det är ju väldigt intrikat. Jag ska försöka, men jag är inte säker att jag klarar det. Men om man säger så här. I de tidigare filmerna så har jag ju liksom alltid lämnat frågan öppen. Om en Guds existens eller inte, är det sant? I Jungfrukällan så lät jag ju Gud svara. Och det fick liksom folkvisan stå för, inte sant? När källaren springer upp, inte sant? Men det var för mig då ett sätt att väldigt skyggt närma mig där och dokumentera min egen förvissning, min egen föreställning om en Guds verklighet, inte sant? I Så som en spegel så har du det väldigt fast manifesterat där ju kontentan och kredot är att Gud är kärleken och kärleken är Gud och alltså Guds beviset är kärlekens verklighet, kärlekens existens som någonting verkligt i människornas värld. Och sedan här, vet du,
Och det är ju det ruskiga och det svåra, så har jag fått ta upp hela det problemet i den här nattvardsgästerna. Och tvingats slå sönder hela den gudsbilden. Och som är ju liksom en sån form av trygghetssökande. Och får nu försöka att, har nu försökt att söka mig fram till en ännu mera bredare och distinktare och klarare gudsföreställning. Varför kände du så nödvändigt att slå sönder den gudsbilden som finns i så som... Ja, det kan du ju tänka dig själv, alltså att det gör jag ju här faktiskt ganska påtagligt. Jag menar, fiskaren kommer med sin skräck för kineserna och deras latenta krigshot. Inte sant? Mm. Och jag menar, om du har en sån man som sitter mitt emot dig, så har du ju väldigt svårt att till honom säga: jag var nu inte orolig för kineserna, för Gud i kärleken. Och jag menar, var trygg, därför att kärleken är i alla fall det väsentliga, och det existerar ju på jorden som någonting verkligt. Kan du säga att det liksom var för snäv gudsbild och som bara baserad på trygghet? Jag tycker det alltså. Och det kändes så i alla fall mer och mer. Undan för undan. Trygghet i vilken mening som barn? Ja, till... just det. Så, alltså, och där har jag fått göra rent hus med en själv också. Väldigt smärtsamt förresten. Med en gammal gudsföreställning just med fadersguden. Ett far-son-förhållande på något sätt. En suggestion, självsuggestionsgud. En trygghetsgud, inte sant? Mm. Där har jag fått göra väldigt sträng räfst med hela det begreppet. Och det är ju liksom det som den här filmen djupast rör sig. Ja, om jag schematiserar, så tycker jag då liksom i din första period i alla filmerna, så fanns det en hela upproret mot auktoriteter, mot fäder utav olika slag och i religiösa sammanhang. Sen har vi en lång sekvens med en försoning med smultronstället och alla där det är en, där du så att säga alltså accepterat då den faderliga, trygga gudsbilden. Ja, just det. Ja, det gällde ju först att göra det. Ja. Det gällde ju, det var ju naturligtvis så den vägen det gick, att först revolutionerade, opponerade man mot fadersbilden, och sedan accepterade man den alltså. Och sedan gällde det ju att ställa den alldeles lugnt åt sidan, att inte göra någon sorts kalkera fadersbilden och gudsbilden på varandra. Jag fattar att du är väldigt försiktig också motiviskt i den här nya filmen, så att du levererar så att säga inte någon ny gudsbild. Nej, det kan man inte säga, utan dramat och som jag skulle säga själva personen utspelas ju inte i huvudpersonen, den imaginära huvudpersonen Thomas, utan den utspelar sig ju i Märta. Ja. Den icke-troende som i sig bär fröet till en ny gudsbild. Och som är ju den som har livsmöjligheterna i sig och som så småningom räcker över livsmöjligheterna till Thomas. Ibland tar du upp religiösa ämnen i en serie filmer, och ibland så är du... handlar om någonting helt annat. Det går liksom i vågor, verkar det. Ja, just det. Jo, det går i perioder. Ja. Sjunde inseglet så var det... Ja, just det. Ja, där skrev jag ju ur mig en väldig massa i samband med sjunde inseglet. Just det var en väldig latent dödsskräck som jag lyckades göra rent hus med i det sammanhanget. Och dels just hela den här uppspaltningen mellan riddaren och Jöns, alltså rationalisten och sökaren. Jag menar, det lämnade hela det religiösa problemet, lämnade mig sen i ro ganska länge. Lyckades verkligen göra rent hus med dödsskräcken genom att skriva av det? Ja, jag vet inte. Antingen så gjorde jag av med dödsskräcken genom att skriva, eller också så skrev jag och upptäckte att
i underskrivandet att dödsskräcken var någonting som inte längre var så inträngande och hotfullt. Alltså. Men den är ju faktiskt i det fall bort. Det här manuskriptet är daterat Torö den 7 augusti 1961. Och efter så står bokstäverna SDG. Du vill inte säga vad de betyder? Ja, det är en liten sak som jag har för mig själv. Som kanske är lite speciell. Det, du vet, Bach. Johann Sebastian. Ja, skrev detta SDG efter sina kompositioner. Liksom. Och det betyder ju soli deo gloria. Alltså endast Gud har äran. Och det kanske är väldigt förmätet att skriva det på det sättet, men jag har en känsla av att jag på något sätt anonymt och objektivt sakligt skulle vilja ha gjort det här till Guds ära och vill överlämna det så som det är, alltså bara ungefär som om man är med och bygger på den här katedralen, du vet, som jag talat om tidigare. Ja. Det är så. Det känns för mig rätt väsentligt att skriva dit om det. Tre bokstäver. Jag förstår, men det är väl det som är den enorma motsägelsen som folk i allmänhet har svårt att förstå när det beträffande dig, att å ena sidan denna enorma ärelyssna rent personligt, och så detta att vilja vara på andra sidan. Ja. Vill jag vara kolossalt anonym och krypa in som en sten i bygget och vara en god hantverkare? Ja, visst. Men det skulle jag nog säga det, att ju mer och mer, ju äldre jag blir. Och det är klart, jag har haft min ära och min jordiska utmärkelse. Så att jag har ju fått allt vad som finns i den vägen och upptäckt att det är likgiltigt, löjligt och ganska tomt. Och egentligen förbannat besvärligt, alltså. Så att man kan säga att det är inte så hemskt krångligt för Bergman nu att vilja vara anonym och vara en anonym skapare, alltså, när man har haft allting. Men den där driften har jag faktiskt haft jämt, att jag skulle vilja vara i mitt konstnärliga skapande en anonym del av en stor helhet. Och inte alltid denna jäkla personlighetsjäkt och originalitetsjäkt och konstnärliga, man är en sorts konstens Ingmar Johansson, alltså, ska slå hårt och alltid slå lite hårdare varje gång, hoppa lite högre och springa lite snabbare, alltså. Utan lugnt och stilla bygga den här filmen i kultens tjänst. Ja, då går vi in då och följer dig med in och ser hur du tillverkar den här byggstenen. Kan vi börja? Ja, stickan, vill du blåsa av ett tag? Men då är du där ute. Då går du ut. Jaha, det är från min aktida. Ja, just det. Och du börjar här, Gunnar. Ja. Du står här, alltså. Ja, det visste jag. Jaha, så. Så. Och så säger du den första repliken där jag... Vänta någon som vill tala med dig. Jag väntar på någon som vill tala med mig. Han kan vara här när som helst. Ja, just det. Ta det goda stundet. Jag väntar på någon som vill tala med mig. Han kan vara här när som helst. Ja, just det. Och sedan så kommer Ingrid in. Mm. Så, och då går du, lämnar du dörren där. Så, och så går du hit fram, Gunnar. Ja, ska jag stänga till lite här? Ja, just det. Drar du till där.
Så, och så går du fram lite. Och så tar Ingrid dock ner stuken där. Hur långt går jag nu för att inte... Nej, du står bredvid henne en liten stund där. Hon sätter ifrån sig... Ja, just det. Så. Och sen så tar du upp ner stuken och snyter dig. Jag har ju nedstup med. Ja, du kan markera med vänten. Så. Så, och då går du fram, Gunnar. Alltså, du tycker det är lite ruskigt där med hennes nedstup och snytning. Så du går fram hit. Ja, just det. Så ställer du och tittar ut. Ja, så börjar alltid jobbet på varje liten scen i en film. Med att regissören visar skådespelarna hur han tänkt sig att de ska röra sig genom rummen. Den saken är så viktig att det finns ett speciellt fackord för det. Sceneri. Och ibland kan det utspinna sig långa diskussioner om en enda kort promenad. Skådespelaren kan känna olust ungefär som om de får på sin obekväm kostym. Finns det ingen bättre som passar? Regissören prövar och jämkar. Det hela kan verka som en struntsak, men är det inte. För när regissören demonstrerar för skådespelaren vilka rörelser han planerat åt honom, då är det en känslofråga som avgörs. Nu ska det visa sig om regissör och skådespelare känner lika för rollgestalten, om de är på samma våglängd. Guds tystnad. Ja. Guds tystnad. Och där får du ett hostanfall. Efter andra. Ja, just det. Så ganska länge vet du så att det liksom vad känner? Ja, just det, så sedan så. Kom Jonas Persson och hans hustru. Jag svamlade avskuren från Gud. Ändå hade jag en känsla att varje ord var avgörande. Vad ska jag ta mig till? Ja, just det, och då tar du upp händerna och så. Vad ska jag ta mig till alltså? Ja, så. Ja, hörru, du, vänta med att spika så länge. Vill du så ja. Så. Det säger jag, stackars lilla Thomas. Du ska ta en konjak och bäddas ner. Ja, just det, ser du. Det där med Guds tystnad, det där, det skiter hon totalt i. Alltså. Mm. Utan det, hon ser här alltså att det är bara det att det här är ett vårdfall. Alltså, han ska skötas om, inte sant? Ja. Så går du över här på den sidan, inte sant? Mm. Så. Stackars lilla Thomas. Du ska ta en konjak och bäddas ner. Då måste jag... Ja, just det. Så, och så upptäcker du det att han är faktiskt riktigt sjuk för en gångs skull. Alltså, du vet, han brukar alltid klaga annars. Har riktigt mycket feber. Ja, just det. Vad fick du till nattvard? Olika regissörer har olika sorters scenerivanor. En liten paus där bara. Bergman strävar efter så enkla scenerier som möjligt. Det ska ju vara en kärleksmål. Inget tillkonstrat och görigt. Han vill ha klarhet, överblick och ordning. Han kan bli rasande när han ser ett sjåsigt och pretentiöst arrangemang. Ansiktena och texten ska säga allt. Det är hopplöst. Tittar man efter i den här scenen så ser man att det är frågan om små enkla rörelser som handlar om hur en människa söker en annan. En stark människa söker en svag som inte kan ta emot en starkes hjälp utan stöter bort den. En kvinna söker en man som vänder henne ryggen. Ja, du såg den där strykningen. Det stod där utrullningen. Jag satt och skrev på predikan. Ja, det var ett tjockt brev, så jag tänkte förresten. Vad tänkte du? Ja, det fick jag igår. Jag har det. Du fick strykningen. Ja, då så. Mm. Så det går direkt på den här som jag gjorde nu. Ja, just det. Med hänvisning till det. Ja, det ligger där borta. Ja. Ja, snälla grabbar. Måste de spika nu? Det är avblåst. Ja. De kan vara lite tysta då ett tag. Är det någon som hänger i luften på något sätt att spika? Hur var vi? Igår, det ligger där borta. Ja, så. Medan rörelserna nöts in så spelar skådespelarna aldrig ut för fullt. De markerar bara sina repliker. Säger de bara rätt fram. När fick du det? Igår. Ligger där borta. Nej, läs det sen. Ja, just det, då blev hon hemskt irriterad. Någon gång när du har lust. Eller vad det står? Någon gång när du har tid. Någon gång när du får lust. Ja, just det, någon gång när du får lust. Nej, läs det sen. Någon gång när du får lust. Ja, sen, ja just det. Så. Sen så blir du hemskt trött här. Ja, hur trött då? Ja, vad är det han säger där? Det sägs ingenting förrän Märta säger en söndag på båsen. Ja, just det, ser du. Där alltså så börjar du gäspa. Och du vet, gäspa är en sån där ruskig influensagäspning alltså. Intressant.
Ja, så där, så darrar det riktigt i hela kroppen. Och sen så lägger du ner huvudet. Så. Så ja. Det blir väl mumligt här. Ja, men det... Lägga så här kan... kanske. Ja, Stickan. Ja. Kan du få in en mikrofon där på något vis? Ja, det ska nog gå här på sidan. Ja, ja, passa den där skuggan sen. Ja, just det. Jag ska försöka inte tala i ärmen då. Ja, så ja. Ja. Så ja. Och så... Ja, tysta upp. Tysta då. Tysta tag, killar. Och sen så tittar du ut... Mm. Genom fönstret där och tittar ut liksom på du vet, snölandskapet och tystnaden och tristess. Kan han blunda här för sig själv liksom? Ja då. Så, varsågod. Titta du. En söndag på botten av Toredalen. Jag mår inte särskilt bra. Vill du ha medlidande? Ja, tack. Får du gifta dig med mig? Ja, just det. Ni tar det en väldigt låg och sån här alldeles... Så kommer du inte upp där? Kan du halka dig ner lite grann där? Sådär. Sådär. Så att hon inte behöver flyga i luften. Ja. Så. Alltså söndag på båt. Söndag. Alltså alldeles stilla där. Alldeles stilla. Tysta då. Alldeles stilla där. Söndag. En söndag på botten av Toredalen. Jag mår inte särskilt bra. Vill du ha medlinande? Ja, tack. Då får du gifta dig med mig. Jaså. Kunde gärna gifta dig med mig. Ja, det är alltså en sån där riktig fruntimmers replik. Du vet, hon utnyttjar en svaghetssituation. Sätter in. Kunde gärna gifta dig med mig. Ja, just, ja. Varför? Jag skulle inte bli tvungen att flytta härifrån till exempel. Varför skulle du flytta härifrån? Nej. Ja, just det. Vi ska inte prata så mycket om det. Men du vet att han säger... Jag tänkte mig sådär att han säger... Varför skulle du flytta härifrån? Alltså, han kan tänka sig vad som helst överhuvudtaget i världen. Men att denna fruktansvärt maktfulla kvinna som har all makt över honom och himlen på jorden skulle flytta ifrån honom, det, hade det finns inget tanke. Men att han ska vara lite grann rent elak? Ja, ja, det ska det vara. Men fredlig elakhet. Ja, fredlig. Men till dit kan man hålla en liten småvänlig. Ja, just det. Mumsigt ord. Ni mumsar lite grann. Alltså, murrar. Varför skulle du flytta härifrån? Va? Så länge jag är extraordinarie. Jaha, så länge jag är extraordinarie kan de flytta mig vart som helst. Långt bort från dig. Ja. Får vi se hur vi ska göra. Ja, och då blir hon jävligt irriterad. Och så reser hon på sig. Ja, ser jag. Ja, jag vet. Du kan inte gifta dig med mig. Ja, tack, dit går vi alltså. Det var första repetitionen det. Scenerirepetitionen. Och så fortgår det. Repetition efter repetition på varje scen. Nu är vi framme vid den fjärde repetitionen. Börja. Jag väntar på någon som vill tala med mig. Här kan vara hänga som helst. Jag var inte orolig. Jag ska gå genast. Jag håller på att bli rejält kallt. Ska jag bara gå direkt? Vi får inte glömma sen att staga det här jävla fönstret här som hela den här medeltida kyrkmuren håller på att skaka sönder här. Man känner det här när man står emot hur stor det är. Det är lite distraherande. Ja, det ruskar och far. Så här, alltså, stackars lilla Tor. Stackars lilla Tor. Mm. Du ska ta en konjak och bädda sig. Du har riktigt mycket feber. Ha? Varför gick du till nätvarden? Det ska ju vara en kärleksmåltid. Får jag titta till dig? Ja, det är riktigt. Ska ta lite, våga ta lite närmare. Ja, vi kan åka lite. Så. Ja, det är fint. Stopp. Så ja. Så, fint. Så. Så. Fortsätt. Stilla då bara. Så, och så pausen. En söndag på botten av Toredalen. Hon var inte särskilt bra. Vill du ha medlidande? Ja, tack. Får du gifta dig med mig? Jaså. Jag kunde gärna gifta dig med mig. Varför? Jag skulle inte bli tvungen att flytta härifrån till exempel. Varför skulle du flytta härifrån? Så länge jag är extraordinarie kan jag flytta mig vart som helst. Långt bort från dig. Ja.
får se hur vi ska göra. Tänk där också på att du inte skymmer honom. Alltså du vet, du tar bort ljuset där från honom. Ser du det? Du skuggar lite grann där, va? Jag kände så, det. Så ja, ja, just det. Så ja. Ja, där. Är det bra så? Ja, det var bra. Fint. Så ja. Så länge jag är extraordinarie kan de flytta mig vart som helst. Långt. Från dig. Mm. Får se hur vi ska göra. Det är alltså hans ständiga argument. Ja, han vill skjuta upp. Ja, han säger alltid så här, när hon kommer med sina propåer, för det är igen. Då säger han så här, ja, hörru, det ska vi tala om senare, säger han. Eller, ja, vi får se hur vi ska göra. Ja. Och det där får vi resonera om, säger han. Han är kroniskt för trött för avgörande. Ja, just det. Ja. Ja, just det. Han har beslutat sig för att det där ska han aldrig avgöra. Nej. Och nu kommer det där sena. Han har liksom inte ens hört på, utan han ser bara att det är någonting väldigt tröttsamt. Ja. Som pågår så. Ja, alltså. Ja, här bröt vi så då. Ja, nej, vänta nu. Nej, vi ska göra rörelsen upp också. Ja. Alltså, ta det där det sista. Då. Vi får se. Ja, vi får se hur vi ska göra. Ja, just det. Ska jag säga färdig då? Ja, tack. Färdig. Hela. Ja. Jag vet. Du kan inte gifta dig. Du kan inte gifta dig med mig. Stickan. Ja, tack. Hör du någonting alls här? Hör du vad jag säger? Det är burket här. Det är burket här, va? Du vet inte det där, utan där. Ja. Ja, men ska vi försöka ta ur den här takbiten då? Där ja. Då får vi försöka ta ur den där takbiten där. Det slår emellan här på något sätt. Man hör liksom att det är... Ja, då så. Ja, det är riktigt. Gunnar, sticka. Det var den fjärde repetitionen det. Nästa gång vi använde tv-kameran, då var vi framme vid sjunde repetitionen av den här scenen. Nu börjar alltihopa att ta form, men fortfarande finns det oklarheter att diskutera. Sån här är rytmen i filmateljén. Alltihopa laddar långsamt upp sig mot tagning. Somliga regissörer tycker om hög koncentration hela tiden under dagen. Bergman strävar tvärtom mot att få skådespelarna att spänna av med skratt och struntprat. Du, det finns ingenting äckligare än att göra en ganska stor roll med att, och som det står att idén går ut från scenen. Ja. 5 eller 10 minuter. Det tror man ska vara en vila. I helvete. Det är hela tiden vid kylslagen. Man ska stå från början till slut och icke lämna scenen. Man ska icke lämna scenen. Nej, men det är just detta, förstår du, att man är väl igång. Visst. Så kan man vara igång hur mycket och hur länge som helst. Det är alltid detta att göra pauser. Nu i hennes fall så ligger det lite annorlunda, för hon övar 5 timmar om dagen. Mm. Så att jag menar, där ligger det lite annorlunda till att hon har denna konstanta... Vet hon ska öva på. Jag menar det. Jag menar, det är precis som de här jävla lindansarna eller de där... Nej, det är ruskigt detta. Sen är det ju där också med filmskådespelare. Att du vet, man får nya aktörer i allting. Som för det första kommer de spända under vansinnigt på morgon. Det är klart. Inte sant? Och sedan går de spända hela dagen. Ja, just. Och ganska generade för dem som har hållit på och filmat en månad. Ja, och just det. Och vanligt, om de är ovana just, ja, vet du, så är den förstelad. Visst. Ja, det. Och du vet, och stela hela dagen, och spänner sig hela dagen. Så att till slut på kvällen så är de ju så döda, så att de vet ju inte vad de heter. Nej. Det är ganska läskigt. Ja, det. Men jag känner det där beroendet av rummet. Om de flyttar på mig i samma filminspelning så första dagen. Likadant. Det är väl vanligt på med filmen. Ja, ett nytt rum bara. Ja visst, nej, men det har du sett. Det förstår jag rätt mycket av. Ja. Och därför att ett rum kan vara inspelat, infilmat. Ja, efter en viss tid, som kyrkan var som det här. Ja. Det här blir på något sätt, du vet, det finns på nättimmen liksom hela tiden. Nej, men det roliga med Ingrid, tycker jag, är ju det att hon går omkring, du vet, när hon kommer ner första dagen. Och går omkring runt länge, som en katt. Sen hittar hon alltid någonstans och så går hon och lägger sig där. Alltså. Sen är hon där från morgon till morgon. Ja, just det. Du vet, det sen, som en... sen blir hon hemskt olycklig man ska flytta på hela till en annan. Det är sådär som en prägelhund. De går alltid och trampar ner gräset åt det. Och gör så här, man har fått en platt. Där lägger de sig sen. Ja, just det. Ja. Ska vi titta på det där då? Då börjar vi där borta. Ja. Ja, tysta då. Yeah,
utmärkt. Tillsammans med sina... Och så mycket. Men jag ska ta bort. Vad ska det vara till? Det är kylknölar, förstår inte det? Jag säger ju att jag har kylknölar. Du har ju själv skrivit att det är kylknölar. Ja. Är det inför frusna kind, står det? Ja, men det hör kylknölar. Jag sätter på fingrarna. Ja, ja, ja. Ska den stå där? Jag ska stå där. Den ska stå där. Den där. Vad fan ligger den? Den ska vara den där. Glasögonen då? De finns inte alls. Nej, ja, de ligger bakom korgen. Stolen ska vara där. Var är korgen då? Korgen kom hon in med. Ja, pass på dem, tysta! Så, ska du titta på? Ska vi börja lite längre bak? Har du någon innan eller har du inte? Så ja, ja, stopp, stopp. Vad har du i för objektiv? Ja, tysta då! Tyst överallt! Börja. Jag väntar på någon som vill tala med mig. Han kan vara här när som helst. Jag var inte orolig. Jag ska gå genast. Jag håller på att bli rejält kallt. Va? Det var det bästa laget, ja. Ja. Så, tittar du lite efter honom? Mm. Just det. Så, ja. Stackars lilla Tom. Jag tar ju pausen till och med lite därefter när du kommer fram. Mm. Förstår du? Så att du står lite i ögonen. Så, ja. Stackars lilla Thomas. Mm. Vad är det, Thomas? Det är ju det likgiltigt. Men säg i alla fall. Du, vi har skrivit en paus här. Han skruvar sig väl för att tala med henne. Inte bara för det här aktuella fallet med Jonas Persson. Utan att det är rent generellt svårt att tala med henne om det som har en religiös innebörd. Gått tystnad? Ja, jag har alltså överhuvudtaget kommit in på ett religiöst spörsmål eftersom hon nu står alldeles utanför det. Är det inte där det är en svacka mellan dem som han liksom aldrig kan... Han är rädd för en ironisk kommentar liksom någonstans. Han har svårt att komma fram med det. Ja, just det. Egentligen mer av det som du har i den här scenen än det här med Jonas Persson. Det är just det här aktuella situationen. Alltså, atmosfären mellan dem är ju så pass inflammerad redan. Mm. Och så allting har gått så i stå. Mm. Så att innan han... Det är ju så genomgående att innan de säger någonting till varandra så kommer de redan med en negation eller en förolämpning. Mm. Innan de, så att han säger så här, ja det är det ju likgiltigt. Ja. Innan han överhuvudtaget klämmer fram detta om Guds tystnad. Ja. Det är ju två fruktansvärt känsliga människor som hela tiden sårar varandra. Ja. När han frågar, varför gick du till nattvarden då? Är det ironi som han svarar med eller är det med tanke på det här brevet som han har läst och skrivit om kärleksmåltiden? Det kan ju vara ironi i båda fall. Ja, det tycker jag. Du menar, hur menar du då? Alltså? Han säger att det ska ju vara en kärleksmåltid. Alltså. Ja. Det är enda möjligheten att få kärlek ifrån honom. Ja. Ja. Till yrket. Ja. Ja. Nattvarden eller... Ja, det är ju det där att alltså, hon går ju nattvarden. Hon har ju gått i nattvarden. Vi måste tänka på att det där brevet ligger för henne. Och hon har skrivit det ut ur sitt hjärta. Och där om bönhörelsen och hon har kämpat. Mm. Det finns ju en djupt förtäckt religiös upplevelse. Mm. Och där plötsligt kanske så är den äkta känslan när hon går till nattvarden. Därför hon tänker, nu har han läst brevet. Mm. Nu ser han att jag går till nattvarden. Mm. Mm. Intressant. Så det är... Så att, men sen, när hon märker att på något sätt att han inte har gått, att hon har gått till nattvarden inte på något sätt... Han har inte reagerat för det på något sätt. På det sättet därför han har skrivit någon brevet. Nej, ja, och det vet hon inte ännu då. Nej, just det. Hon vet inte. Så att, men hon märker att det är någon sorts någon stumhet i hans sätt att reagera, inte sant? Jo, men jag tänkte ändå att det är lite ironi. Ja, och sen just det att han har en stumhet inför själva handlingen. Alltså så där kommer en liten ironi i det. Alltså. Mm. Det är hemskt fint. Ja, det är bara små saker, men det är skönt att ha tankegången klar. Liksom. Eksemet, du har inte skrapat på. Nej, det ska vi göra så. Ja.
Ja, ska vi gå vidare då? Tysta då. Stilla. Ja, vi tar därifrån. Precis från repliken alltså. Guds, ja, det är ju likhet. Vad är det? Det är ju likhet. Vad är det? Vad är det, Thomas? Mm? Det är det likhet. Du säger i alla fall. Guds tystnad. Guds tystnad. Ja, Guds tystnad. Sedan kom Jonas Persson och hans hustru. Jag svamlade. Avskuren från Gud. Ändå en känsla av att varje ord var avgörande. Vad ska jag ta mig till? Stackars lilla Tom. Du ska ta en konjak och bäddas ner. Du har riktigt mycket feber. Vad fick du den nattvarden? Det ska ju vara en kärleksmåltid. Ja, just så. Har du läst mitt brev förresten? Du ska hålla kvar den. Ja, just det. Har du läst mitt brev? Alltså, ta därifrån en gång till. Men Gunnar, du måste halka ner lite grann. Du får säkra ihop i ryggen också. Ja, just det. Alltså, du har ju riktigt... Ja, just det. Stackars lilla Thomas. Du ska ta en konjak och bäddas ner. Du har ju riktigt mycket feber. Ja. Vad fick du till nattvarden? Det ska ju vara en kärleksmåltid. Har du läst mitt brev förresten? Ditt brev? Nej, jag har inte hunnit. Du är hopplös. När fick du det? Igår, det ligger där borta. Stopp, ta ut pausen lite grann längre så att man inte genom tonfall eller någonting, utan bara genom pausen känner hennes missräkning. Så alltså. Du har ju riktigt mycket feber. Jag har ju riktigt mycket feber. Vad fick du till nattvarden? Det ska ju vara en kärleksmåltid. Har du läst mitt brev förresten? Mitt brev? Nej, jag har inte hunnit. Jag är hopplös. Var fick du det? Igår. Det ligger där borta. Nej. Läs det sen. Någon gång när du får lust. Stå stilla där ett tag ska vi se. Bestämmer läget då? Hur långt ska du ha? Lite till. En då. Där, stopp. Där. Mm. Ingrid, när du kommer för långt ner där så känner att du slår en skugga alldeles. Jag tror det är bra så. Jag vågar inte komma närmare så. Nej, just det. Men då ska vi göra... Då kanske vi ska... När hon står så måste vi vara lite längre back. Den idealiska filmskådespelaren är ju den som alltså på tusendelen av en sekund kan koppla på full koncentration och som sedan efter varje tagning, alltså precis när man sagt tack, kan knäppa av precis som man drar en strömbrytare. Jag undrar vad bra att hon lade med mig. Och sen vet jag till Amerika och sen vet jag hem igen. Amerika slutar jag hem igen. Åh, slappa dig. Det här kommer ju antagligen på televisionen också i det här programmet. Det blir särskilt program. Men det är inte särskilt program för mig. Jag får skiva på det. Ja, just det. Åh, slappa dig. Med mycket pengar för det. Den skivan nu. Det är mör på skivan. Hedda Hopper skulle ge en miljon för det. Nej. Jo, tror du inte? Ja, och skriver sådana där skivor själv om vill, om vilken som helst. Ja. Ska vi? Ja. Och det där är en ruskigt viktig sak. Att man på något sätt ögonblickligen en svår scen i tagen. Det observerade du ju att ju svårare scener vi tog och ju allvarligare de var, ju mera försökte vi att leka undan emellan. Därför att det gäller just att få en vila och en avkoppling, en avspänning emellan varje. Men sen då när man säger kamera och tagning, då kommer den fulla koncentrationen. Och då ska liksom det där som är repeterat sitta så säkert att den här extra koncentrationen som kommer till, den kommer som ett lyft. Efter allt det långsamma trevande är det dags för första försöket att ta scenen.
Stämningen blir alldeles speciell. Alla börjar automatiskt koncentrera sig på sitt. Katinka Farago, skriptan med sin stora skriptabok i famnen, kollar att föremålen står rätt på skrivbordet i sakristian så att den ska stämma med föregående tagning. Sminkösen Gullan Westfält finjusterar skådespelarnas sminkning och kamning. Och Kalle och Sven jagar mikrofonskuggor. Elektrikerbasen Gerard Karlsson alltså och fotografen Sven Nyqvist. De kollar ideligen att det inte uppstår några fula, vanprydande skuggor av det mikrofonspö som B-ljudet Brian Wikström håller fram över skådespelarnas huvuden. Sånt kan vara tillåtet i konkurrenten TV, men inte på film, säger man. Och regissören själv är som en äggsjuk höna, rastlöst spinnande. Ja, tyst här upp. Tyst överallt. Tyst överallt. Tagning. Du, det måste vara mycket noga med den här första repliken. Jag vill inte. Nej, du behöver inte alls det, för vi tar den vilt sen. Ja, ja. Så kan du kan ta den rätt ut så. Ja, ja. Står klockan rätt där? Ja, det gör ja, det va? Ja. Ja, den har vi inte. Jo, den har vi med där. Ja. Du, den får med den va? Ja, den har vi. Tyst här upp. Vänster av. Höger tar du av när du går in. Stilla. Är det någonting som surrar här? Ja, det är nog drosslarna här uppe. Går det in? Nej, det är växelström. Ja. Först är det stigan. Ja, det är klart. Det lyser den här taket. Ja, det... Släck dem då. Släck lysrörerna. Jag stänger in den här. Va? Va? Ja, det är den här. Ja, nu är det bättre. Ja. Så. Ja. Stilla överallt. Tysta. Kamera. 146-171, första. Börja. Jag väntar på någon som vill tala med mig, men han kan vara här när som helst. Jag är lite orolig. Jag ska gå genast. Jag håller på att bli rejält kallt. Stackars Thomas. Mm. Vad är det, Thomas? Det är det likgiltigt. Säg i alla fall. Guds tystnad. Guds tystnad. Idag är det lördag den 13 januari. Det har gått lång tid sedan vi talade sig på allvar. Sist det var den 11 augusti ute på Tore. Du har gjort färdig manuskriptet då. Och nu är vi slutet av inspelningen. Vilken inspelningsdag är det egentligen? Det här är 53:e inspelningsdagen. Och när började vi? Ja, det brukar stå i manuskriptet. Du brukar skriva in. Ja, jag brukar alltid skriva in det. Jag ska se här. Jag tror att jag har det även denna gången. Det var det ju verkligen. Kommer du ihåg vad var det vi... Vad var det egentligen vi började med för någonting? Sakristian med kollekthoven. Ja, just det. Holbjörn Knutsen stack in. Jaha, det ser dålig ut. Ja, nej, det var inte det. Här är det. Här har jag skrivit. Börjades komedin 4/10/61. 4 oktober då. Det är ju naturligtvis mer än
53 dagar sedan dess, men vi har ju haft ett och annat däremellan. Varför använder du uttrycket komedin? För? Ja, det har jag alltid. Det är den där gamla komedia, alltså den latinska benämningen. Vad heter incipit komedia? Intressant. Så vare sig det är tragedi eller inte? Ja, just det, så tycker jag det. Och någon riktig tragedi har jag liksom inte åstadkommit än. Men när du tar tempot i inspelningen, det som du har hållit ungefär nu, är det normalt för vad du brukar göra? Jag tycker inte det. Jag tycker på något sätt att den här inspelningen har gått långsammare än vad andra inspelningar har gått tidigare. Har du gjort fler omtagningar än du brukar? Nej, det har gått långsammare på något vis. Det har varit en svårare inspelning än vad det brukar vara. Jag vill inte säga tyngre, därför att det ger en atmosfär av olust åt det. Utan helt enkelt, den har varit mer komplicerad. Mänskligt sett mer komplicerad kanske. Och du vet, den är i sin helhetston i den här filmen så ruskigt svår, därför att det gäller att hela tiden träffa en ton. Mm. En sån där stor grunka, en sån där som Jungfrukällan eller Sjunde insegler med sån där förhöjda tonlägen i. De är inte så jädrans krångliga att göra, därför att där gör det ingenting om det träffar lite till höger eller lite till vänster, men i den här filmen måste det träffa precis mitt i prick hela tiden. Kan du beskriva den tonen? Ja, det är någon sorts, det ska vara någon sorts, du vet att genom det att filmen bara spelar 2 timmar, alltså den, eller rättare sagt den utspelar sig under mellan 12 och 3 en dag. Mm. Så på något sätt så finns det ett känsloläge i filmen som utvecklar sig och som förmerar sig och förstorar sig och sedan samlar ihop sig. Det är ett känsloläge det hela tiden är frågan om, som är givet från början. Och det är mycket lättare när man har olika känslolägen att kontrastera emellan att arbeta med, därför att då har man liksom i sig själv en rytm och en andhämtning i filmen. Här måste man på något sätt vara så oerhört uppmärksamhet på den rytmiska faktorn. Men jag skulle vilja säga det, du vet, svårt att säga vad man menar med ton, men man kan säga en sån där solopartit av Bach utan alla jämförelser i övrigt. Som kräver en sån fruktansvärd precision, en sån fruktansvärd närvaro hela tiden. Sant? Ja, uppe när vi låg i Rättvik så spelade du en kväll en utav dem. Ja, just det. Ja, det var en av violoncellsonaterna. Som du beskrev som oerhört naken. Ja, just det. Som är bara liksom en människoröst som talar hela tiden. Mm. Du sa också något vid presskonferensen att du efter de här övningarna förstör instrument och så ville arbeta. För stora orkester vill arbeta med små instrument. Och också någonting om att lära teckna en mänsklig hand. Mm. Ja, alltså, man kan väl säga det att verklighetsiakttagelsen och verklighetsnärheten i den här filmen, där jag har försökt att göra ett, i alla fall gjort ett väldigt bemödande att komma närmare en svensk verklighet, en alldeles naken och påtaglig svensk verklighet, utan att därför bli reportagebetonad i den här filmen. Hur känner aktörerna inför en sån syftning? Är det lätt för dem att följa med på? Alltså, det där får man hålla ruskigt noga isär. Därför att det är ju en väldans skillnad på reportage och spelfilm. Mm. Alltså det här som vi håller, den här tonen och stilen vi håller, där går det ju liksom inte att göra någon sorts neorealistisk reportage. Därför att vi speglar ju en verklighet. Mm. Men den speglingen ska här vara, är tänkt i alla fall att vara så förvillande lik verkligheten så man nästan inte har en känsla av att det är en spegling. Utan det ska bara finnas där.
där, att det är en spegel. Och det ställer oerhörda krav både på fotograf och på alla de som medverkar på olika sätt i film. Maskör och skådespelare och alla tekniker, ljudet och allting. Oerhört påfrestande krav. Och man kan säga kanske det att om den här inspelningen har varit särskilt betyngande för just i arbetssättet, så beror det just på det att det här kravet har stått så starkt över oss hela tiden. Ja, det finns ju någon sorts inre brytning som jag uppfattade redan i stoffet emellan ett mer högtidligt kyrkospel, ja, som vi kanske har talat om tidigare, och just denna inkrypande in på en svensk novemberdag. Ja, just det. Så. Där är alltså, vad ska jag säga, att det är ett kyrkospel, ett kyrkodrama, det är ju klaven på något sätt. Mm. Medan själva formen, det är ju en novell i en svensk vardagsverklighet. En intressant sak som kanske Sven Nykvist och jag har gemensamt upplevt, det är väl hur oerhört svårfångad en verklighet är när det ska göras utan att bli påträngande och inte i reportagestil, utan man ska i alla fall hålla kvar speglingskänslan. Det har väl varit en av de oerhört intressanta brottningarna och mest komplicerade tekniska problemen. När jag frågar om eventuella överraskningar under inspelningen i förhållande till manuskriptarbetet, så är jag liksom ute efter skillnaden mellan manuskripten och inspelningen på den här punkten. Att känner du liksom att du gör ett tekniskt arbete när du gör inspelningen, eller känner du att du diktar vidare medan du spelar in också, ja, eller att du bara fullbordar, så att du lämnar liksom visionen har du haft en gång och haft kvar medan du skrev? Nej, det är ju att återställa. Det är ju att på basis av manuskriptet, som är ett halvfabrikat, så gäller det att återställa eller komma tillbaka till den vision som man hade när man skrev manuskriptet. Där kan ju hända saker och ting, massor, hela tiden. Mm. Det händer positiva och det händer negativa saker. Så själva det skapande arbetet är ju inte på något sätt avslutat, därför att det gäller ju hela tiden att antingen möta de ständigt förekommande irrationella händelserna med den tekniska apparaten eller med skådespelaren eller vad det nu är för någonting, eller med vädret, med ett tryck åt ena eller andra hållet, eller att man måste öva ett mottryck eller någonting sånt där. Man måste ju hela tiden vara... Det gäller ju hela tiden att skapa liv. Mm. Att det lever hela tiden. Och det är ju i och för sig ett skapande arbete. Och där kan man ju ibland tvingas att i högsta grad gå ifrån den ursprungliga manuskripttanken. Och sen finns det ju vissa saker, ibland händer det ju att saker och ting uppenbarar sig för en under inspelningsgången som man aldrig hade tänkt sig. Alltså manuskriptet avslöjar sig för en. Det visar sig att vissa saker har man helt enkelt inte tänkt på när man alltså som ligger förborgade i manuskriptet, som man inte har sett själv. Förrän man alltså förvandlar sig från en Dr. Jekyll till en Mr. Hyde. Från manuskriptförfattare till regissör. Det är inte samma person. Vad händer när aktörerna inträder i arbetet? Gör du upptäckter om manuset, rollerna? Tillför de nya saker du, så att du säger, uppfinner med hjälp av dem och diktar vidare med hjälp av dem under arbetet? Jo, det är klart att de har en enorm inverkan på hur den slutliga filmen gestaltar sig. Därför att det är ju hela tiden... ju starkare personligheter de är, ju mera respekt måste man ha för deras självständiga skapande. Och ju ömtåligare i samspelet mellan regissör och skådespelare,
Det finns ju skådespelare som ingenting hellre önskar än att få allting i sig i proppat som korvar, inte sant? Men det finns ju också skådespelare som är så oerhört känsliga för alla former av påverkan, att känner de det minsta att man försöker att påverka dem för mycket, så värjer de sig ju våldsamt. Mm. Och det där är ju en avvägningsfråga från gång till gång i kolossalt hög grad. Men det händer ju ibland att man märker att en skådespelare till exempel inte har någon som helst... Man kan missta sig fruktansvärt. Både skådespelaren och regissören. Man tänker att den här skådespelaren passar underbart för den rollen, och man övertalar skådespelaren att göra den. Eller alla är mycket glada och börjar, och sen så upptäcker man fruktansvärt nog att det här är inte alls rätt. Skådespelaren har inte förutsättningar att uppleva den här gestalten. Och vi har tagit miste. Och då kan det ju liksom bli väldigt problematiskt. Antingen kan det bli så att hela filmen brakar ihop på grund av detta. Och att man känner att hela filmen bara faller in ur händerna. Vilket har hänt. Eller också så får man försöka att börja att baxa över hela skeendet, kanske på en annan skådespelare som man känner bär. Eller på en annan del av historien där det bär. Liksom. Mm. Men det där är en ständig rädsla som man har. Och som jag tror också skådespelaren går omkring. I lika mån. Det finns ju något som man överraskas av, ett förbluffande draget över hur många aktörer som gör motstånd i början mot rollerna, att det liksom hör till att ja, att göra en sorts... men det vet ju själv, Vilgot, att det är ju någonting som tillhör oss alla, att vi gör ett fruktansvärt, jag menar vårt överjag liksom, vårt solskens och söndags jag, det säger vad det här ska bli skojigt och trevligt, och du vet, man, du ska skriva en bok eller man ska göra en film, eller man tycker att man tänker att det här är väldigt skönt, sant? Men sen man ska gå till det, börja med det och ta itu med det, så vaknar ett svart motstånd in igen. Ja, men det är precis likadant för alla konstnärer, inte bara skådespelarna. Och att skådespelarna värjer sig här i ateljén, det är ju rimligt, därför att det är ju den första fruktansvärda konfrontationen för dem här. Mm. Medan under repetitionsarbete på en teater så kan ju detta motstånd övervinnas successivt. Mm. Här måste det övervinnas ögonblickligen, alltså. Ja, jag fattar det. Förlåt mig. Ja, att motståndet har att göra med en del av den skapande processen. Det är det sätt att ta sig in i rollen. Ja, just det. Men det är ju likadant för alla konstnärer. Är det inte det? Jag menar, det är för deras fall speciellt, eftersom det innebär så mycket utav så identifikation med annat och underordning delvis, och att gå in i en annan verklighet. Ja, det kan man naturligtvis säga. Det är naturligtvis sant. Jag tror bara att det har väldigt mycket med hela processen hos oss alla. Att den är likadan hos oss alla. Mm. Den där fruktansvärda olusten. Sen kan ju en skådespelare plötsligt upptäcka, och det händer ju... Skådespelare har ju ofta ett sällsamt sätt att läsa filmmanuskript och pjäser på. Sällsamt? Ja, de läser nog dem väldigt subjektivt, om man ska uttrycka sig milt. Det kan ju hända att de plötsligt upptäcker att den här rollen känns plötsligt som en personlig förolämpning. Och det kan ofta kännas väldigt smärtsamt för dem när de märker att regissören mer och mer driver det åt det hållet. Och då gäller det ju att upphäva känslan av förmjukelse. Vilket ofta kan vara mycket svårt. Skulle förolämpningen ligga att han liksom har kommit åt deras egen konflikt? Ja, just det. Att där finns någonting hos skådespelaren själv som han måste ställa ut i bearbetat skick till beskådande. Han känner sig avklädd, alltså. Som alla konstnärer gör. Ja, just det. Och i skådespelarens fall så är det ju oerhört sårande och förmjukande. Ja, för du själv, du gömmer dig. Ja, jag menar, det är ju, jag är ju bakom kameran. Mm.
Har du behov av att de aktörer som du arbetar med, som till exempel i det här fallet, förstår och känner med den religiösa problematiken i stycket? Hur mycket talar du om detta? Inte så hemskt mycket. Det är inte nödvändigt. Jag tycker det är viktigt att en skådespelare som... Och där har jag ju haft... där har vi haft svårigheter i andra fall. Jag vet till exempel Max von Sydow i Sjunde inseglet var ju totalt likgiltig för den religiösa problematiken och det han hade att göra. Och han upptäckte plötsligt svårigheten att göra riddaren i Sjunde inseglet utan att vara engagerad i problemställningarna. Sen gjorde han det underbart i alla fall, på en annan mekanism och på ett annat sätt. Men det var väldigt svårt och han upplevde det som en enorm svårighet själv. Och vi hade mycket resonemang. I det här fallet är det inget problem. Därför båda de här huvudaktörerna är djupt medvetna om den religiösa problematiken i det här stycket. Sen kan man ju alltid ta sig in via den psykologiskt mänskliga vägen om man... Ja, jag menar, stämmer det inte på det ena sättet så stämmer det ju på det andra. Ja. Jag menar, stämmer det bara på det ena sättet och inte på det andra, då är det något fel. Så att det är klart man kan ta sig in vilken väg man vill. När det gäller instruktion utav aktörer, ja, låt oss ta en enkel situation. Här är det en aktör som plötsligt har fel tonfall, det är fel inkörsport. Mm. Hur går man tillväga? Vad säger man? Ja, det beror väl på vem det är det. Ja. Vem är det som instruerar eller vem skådespelare är? Ja, båda delarna. Men för min personliga del så måste jag väl först känna efter med... Alltså jag måste ha en sorts full inkänsamhet med aktören. Alltså jag måste ställa om till skådespelarens känsloliv. Mm. Då, i det ögonblicket som jag är ställd till att instruera honom. Det är mitt yrke, det måste jag kunna. Mm. Och då måste jag tänka efter, vad är det nu jag ska vädja till hos honom? Hos somliga kan man alldeles brutalt uppriktigt säga, och det är ofta de bästa. Alldeles precis rakt på, att hör du, jag tycker så och så. Och skådespelare, det vet ju själv, man har ruskigt svårt att höra sin egen röst. Man har ofta svårt att höra sig själv. Men då kan man ge dem en suggestiv anstöt så att de plötsligt hör antingen hur tokigt det lät. För man kan liksom härma dem eller på skoj. Alltså man kan ta det på ett väldigt lätt och snabbt sätt. Mm. Och då ändrar de blixtsnabbt över. Eller också finns det ju skådespelare som man måste lirka fram för att inte såra deras självkänsla eller såra deras bristande eller slå ner deras redan tidigare bristande självförtroende. Jag har en känsla att omvägen är viktig i många fall. Att man, liksom hittar en annan inkörsport som utlöser det slutliga resultatet. Det är olika med olika skådespelare. Ja. Det bästa är ju när man kan precis säga jag tycker så här. Och så får man skådespelaren med sig. Om han tycker det, annars kan han ju liksom ha en invändning, inte sant? Mm. Ja, du har en väg till exempel att ibland säga repliken för. Ja. En aning är överdrivet. Men... Ja, just det. En annan är en sorts som är fängslad av naturligtvis. Det är en sort att dikta kring figuren. Ja. Att berätta lite omkring den här. Ja. Hur mycket feber han brukar ha. Skådespelare är ju ofta ruskigt bundna vid den aktuella spelsituationen. Mm. Alltså den scen, det är ju inte rimligt att begära någonting annat. Att de ska släppa med sig hela det som har utspelat sig innan i filmen eller efter. Mm. Eller, de vet ju ofta inte på grund av att de måste vara så koncentrerade på ögonblickets uppgift. Riktigt exakt var de befinner sig i filmen. Och det gäller det ju ofta bara att precisera... det geografiska läget i filmen. Ja. Var de befinner sig, vad som har hänt precis innan och vad som händer precis efter. Men den metoden
Du kan till exempel säga då om pastorn, alltså att emotionen hans tigg upp kände han sig så och så. Ja, visst. Liksom för suggeria. Men det är ju lätt när det är en egen diktad figur. Men använder du den också när du instruerar andra texter också? Därför att det är ju lika mån inlevelse. Alltså det, det finns en annan typ av instruktionsmetoder som en annat grepp som jag överraskar mig mera. Det är liksom den här typen av, när du säger, mera kontur. Det är liksom så abstrakt för mig. Ja, men det är det inte för skådespelarna. De förstår där precis vad jag menar. Därför att det är en teknisk angivelse. Det är viktigt, förstår du, faran med närbilden. Och faran med det oerhört intima, det är ju vanligen att det blir en fullkomlig, alltså konturlöshet, en tonlöshet. Du vet, naturligheten, alltså i en replikföring, kan ju falla ner till fullkomliga rena dödsnacket, alltså. Det kan ju bli någon sorts blubb bara. Men det gäller ju då att vara, passa på skådespelaren där, att han höjer konturen på det han säger lite granna, så att det inte blir rena, vad ska jag säga, snacket, alltså. Och det är ju det som vi lider så fasansfullt under i amerikansk film till exempel. Där alla går omkring och är skitnaturliga. Och pratar på en jädrans linje på det här sättet. Och det är ju det som gör det så dött och så tråkigt. Utan det gäller ju att hålla hela tiden en spelkontur, alltså. Att det här är ju frågan, det här är inte frågan om att hålla något naturalistiskt dödsnack. Utan det gäller ju att det är en roll som ska spelas. Som ska ge ett visst intryck, som ska ge en solution. Och någonting som är till exempel himla viktigt. Det är ju det att i slutet på en film. Alltså, och det får man ju regissören hålla ruskigt noga reda på. Så ska man öka aktiviteten hos skådespelarna. Alltså där är ju åskådaren då efter 1,5 timme skådande vanligen så trött i sin uppfattning så att han måste få lite mera av, helt enkelt, både av just av kontur, av spel. Alltså man ska höja spelnivån, aktivitetsnivån, aktionsnivån lite grann. För att åskådaren inte ska ha en känsla av att det går i en jävla lunk alltihopa. Men det är ruskigt viktigt. Men allmänt så ser jag så överraskad över att det är frågan om så lite. Att snarare säger du mindre än vad man tror att en rektor ska säga. Men som jag sa det just det, så var det är faktiskt Torsten Amarén som har lärt mig det där. Att instruktionen får inte skvala över skådespelaren som ett ymnigt regn. Utan den måste alltså vara precisa uttryck hela tiden till skådespelaren. Nu ska jag fråga dig en sak som är svår att svara på. Men som vore hemskt roligt om du skulle kunna svara på. Det är en sorts självkaraktäristik. Vad du själv, om du betraktar dig som en främmande person, känner inför dig själv som regissör. Vad som är din styrka. Eller jag kanske kan börja med att fråga vad du känner. Om det finns någon svaghet som du känner. Svagheten är väl min... stora svaghet är väl, som även som människa, det hänger ju oftast ihop. Det är väl förmyndarmänniskan i mig. Att jag har ett ruskigt behov av att ordna och styra och ställa för andra människor. Naturligtvis en sorts maktkänsla. Eller ett behov av makt. Där har jag ju fått hålla reda på väldigt mycket. Både i mitt privata liv och i mitt yrkesliv. Det kan smyga sig in i samarbetet med skådespelarna. Och ibland för de som är mycket känsliga för det där kan det bli svårt. Och jag får passa ruskigt på det där att jag inte binder skådespelaren och hans ingivelse och hans känsla av självständigt skapande med ett förfärligt grejande och donande med honom själv, alltså. Utan jag måste låta honom vara i fred med sina roller och med sina tankar. Och inte hugga in överallt så de till slut känner sig så kringskurna så att de inte vet varken ut eller in.
Ja, det är den mänskliga sidan av, så det är inte någon teknisk sak egentligen i instruktionsarbetet som Nej. Du först tänker på när jag frågar. Ja, det där är både en mänsklig och en teknisk. Ja. Det hänger ju alltid ihop. Mm. Men för övrigt, rent tekniskt tycker jag egentligen, jag menar, jag tycker liksom nu att jag kan mitt jobb. Mm. Det rent professionella, det yrkesmässiga i det här arbetet, det bereder mig liksom inte längre några svårigheter. Mm. Det vore, vad heter det? Det vore lögnaktigt att säga. Mm. Kan du karakterisera styrkan också? Nej, ja, jag tycker nog att jag är en bra regissör. Men därför att jag kan hålla ihop. Jag har min helhetsvision och den kan jag driva med all pedanteri och reda ordning igenom. Jag håller mig till väsentligheterna. Och jag kan få igenom saker och ting så som jag vill ha. De instrumentet lyder mig. Mm. Och lyder mig inte på grund av att jag dresserar eller piskar eller torterar det, utan att det lyder mig alldeles av sig självt. Och det är nog bra. Så om man frågar vad som är kännetecken på din mening på vad som är en bra regissör, så svarar du bland annat detta med helheten då? Att hålla ja, att han kan alltså materialisera sin helhetsvision. Mm, mm. Han kan överföra den genom alla dessa tekniska medier till publiken. Oftast. Och det tycker jag ju är det avgörande hos en regissör. Antingen han nu har skrivit eget eller han har är interpreterande och återtolkar andras. Vad ska han kunna mer? Några andra egenskaper hos honom? Ja, det är väl hela saken det. Rent praktiskt, vad är det för typ av människa som klarar det? Det här med, du sa om förmynderiet och maktbehovet, upplever du det att det har att göra med regi? Ja, timid och försynt människa passar inte för det. Jo, det kan det visst göra det, för att jag har upplevt underbara regissörer som är timida och försynta. En sorts drift in emot människor, en sorts lidelse för att tränga in i människor och uppleva dem. Att iaktta och att känna djupkontakt med mänskligt liv tror jag är avgörande för en regissör. Jag tror inte att det går där. Och där måste man ju både, tror jag, ha en viss portion kallblodighet och en viss portion både känslighet i högsta potens och, om du inte missförstår ordet, okänslighet, precis som en kirurg som skär i levande kött, inte sant? Så måste ju en regissör inte vara rädd att sätta kniven till när det är nödvändigt. Och han får framförallt inte darra på handen. Han måste framförallt också använda verkligen vassa, fina redskap. Och alltså, ju bättre tekniker han är där, ju bättre han för sitt instrument, ju mindre lider ju den som är utsatt för. Mm. Stoppa där, PC. Och så backa. Så. Där, stopp. Och så fram igen. Där, så du. Precis där i den där... Precis i nedsättningen där. Ja, nu märka där. Så. Och så går vi vidare. Så. Nu ska vi se. Ja, det kan vi. Så, nu ska vi se.
där kan vi fria på. Så, där kommer hon in. Stopp då. Backa då, ska vi se. Det är väl precis där fram och längs nu, ska vi se. Så, och så back igen. Vänta, ska vi se. Fram och längs nu. Där, precis. Va? Så då ska det kunna bli rätt. Ja. Ska vi ta det på en gång? Nej, då går vi vidare sen. Får jag fråga dig vad du växlar just på rörelse? Det är hela principen. Ja, om du väntar nu ett tag, ska vi se. Om Ulla flyttar ett ögonblick så ska vi se här. Ska jag visa det precis. Så här, nu backar jag ett tag här. Så. Om du ser här nu ser du här. Nu kommer hon precis ner där, va? Mm. Stoppar jag där och så kör jag framåt. Nu ser du det där. Där ska det alltså precis från helbilden till närbilden när hon sätter sig ner där. Du ser märket där. Så ska alltså det växla från helbilden till närbilden, va? Mm. Och det där med att man växlar på rörelse, det är en... Ja, det gör man av gammal vana. Det är en kutym liksom att man gör det. Därför att då får man aldrig en känsla av ett uppstoppande av att den ena bilden står för sig själv i förhållande till den andra bilden, förstår du vad jag menar? Mm. Utan man får en flytande kontinuitet. Alltså ögat följer kroppens rörelse från helbilden till närbilden. Och därför har man aldrig då genom den rörelsen en känsla av att man växlar bild, att man hoppar från det ena till det andra. Utan ögat följer rörelsen och tänker inte på att själva bilden växlar. Och därför gör man dessa rörelseväxlingar just för att känna att det hela flyter hela tiden. Alltså. På ett sätt skulle det vara ganska... Det är själva dogmen, alltså, liksom, förstår du? Det är själva grundregeln. Alltså. Sen så finns det 10 000 undantag ifrån det där, men jag menar, det är en annan sak. Alltså. Du började den här klippningen ungefär på allvar den 4 maj och var klar nu i juni omkring den 8. Mm. Är det en normal tid? Ja, själva klippningen var väl inte klar förrän till midsommar. Alltså själva grovklippningen var väl klar i början på juni. Men sen kom hela den där neurotiska finklippningen. Alltså. Mm. Och den var vi ju inte klara. Den är ju egentligen inte klara med än. Den är man inte klar med någonsin egentligen. Men, och det är väl en rätt normal tid. Alltså. Åtminstone för mig så är väl 6-8 veckor. Du gjorde så att du först tog stora, väldiga sjok liksom och lät dem ligga omlott. Ja. Och sen så småningom så bakade du ihop det allt tätare. Hela det där med film, det är ju liksom en rytmhistoria. Det är bara frågan om andhämtning och rytm. Och alltså att återskapa det liv som man liksom tog upp och samlade ihop under arbetet i filmateljén. Och i den här livslinjen på något sätt, rytm och livslinjen, andhämtningen. Mm. Och då är det först, så sätter man ihop alla de här olika, det är väl ungefär mellan 400-500 bitar som man tog i ateljén, alltså scener. Och då så klipper man ihop det bara i ordningsföljd först. Och lite grann ungefärligt sådär som man tänkte sig det. Och då får man alltså i första omgången, om den färdiga filmen till exempel är 2200 meter, så får man ungefär en stor eländig kaka på 3400 meter ungefär. 3005 kanske. Och det är alltså en stor, tung, död massa som man sen ska försöka att få liv i. Och då börjar man alltså kolossalt försiktigt. Man tar först, lyfter ut sådana saker som man vet att det här ska jag inte ha. Det här känns dött och det här hade jag inte ens tänkt ha med när jag gjorde det i ateljén. Därför att det här gjorde jag liksom bara för skådespelarnas skull och för att för min egen skull och för alla möjliga olika skäl. Och sedan efter det att man har rensat ut de där stora självklara partierna, sen börjar man försiktigt att lyfta ihop de här enskilda saker som vi gör här nu, alltså. Så att man liksom börjar växlingarna på rörelse och
plockar ihop det. Sen när man har kommit därhen ungefär, då är man väl nere i en 3000 meter. Då börjar det bitvis att kännas rytmiskt levande. Alltså vissa avsnitt känns plötsligt då rätta och riktiga och vitala. Mm. Men andra avsnitt känns fortfarande jävligt besynnerliga och alldeles livlösa. Och då, sen, och då börjar man om från början igen. Och då kan det visa sig det att det svåra, själva det ruskigt svåra arbetet kommer. För att det gäller liksom att analysera var själva fel ligger. Var man har tänkt fel eller gjort fel någonstans. Och det felet kan ligga, det kan ligga i manuskriptet, det kan ligga i själva upptagningen i ateljén, och det kan ligga också här i själva klippningen som han har planerat den ursprungligen. Och då gäller det att försöka att liksom genom att pröva sig fram steg för steg, genom att kasta om vissa saker, genom att korta vissa saker, länga andra saker. Till och med man kan kasta om komplex, alltså handlingskomplex, och lägga dem. Det är om det är liksom felplanerat i manuskriptet, så kan man göra det. Och så undan för undan så knådar man ihop den här döda, stora, tunga grejen så att den ska liksom få en alldeles ren, fin, rytmiskt, vital linje. Alltså. Vi ska ta en liten bit ur den färdiga filmen och visa hur den såg ut i olika stadier under klippningen. Det gäller en kort liten scen där prästen får besök av fiskarparet, Jonas Persson och hans hustru. Och det viktiga i den här scenen är spelet av tveksamhet mellan figurerna. Och vad det gäller att få fram är den paus som uppstår efter det prästen sagt, vi måste lita på Gud. Hela scenen är tagen rakt igenom i olika inställningar. Där finns en närbild på Gunnar Björnstrand. Där finns en helbild på alla tre. Där finns en närbild där fiskarparet är ensamma i bilden. Och samma sak görs om i en närbild på Max von Sydow. Och den lilla scen-inställningen är särskilt intressant, för där finns ett exempel på att regissören kan ge instruktion till skådespelaren mitt under tagningen. Han ber honom göra om scenen. Här ligger nu den första grova versionen, grovklippta versionen. Scenerna är uttagna i sin längd. Och vi får höra om samma saker gång på gång. Jag kan ju inte hjälpa så mycket. Jag har tre barn och så. Det som kommer. Ja. Vi går ju alla med samma rädsla. Mer eller mindre. Vi måste lita på Gud. Tack. Börja. Jag kan ju inte hjälpa så mycket. Vi har tre barn och så det som kommer. Ja. Vi går ju alla med samma rädsla. Mer eller mindre. Vi måste lita på Gud. Tack. Börja. Och jag kan ju inte hjälpa så mycket. Vi har ju tre barn och så den som kommer. Ja. Vi går ju alla med samma rädsla. Mer eller mindre. Vi måste lita på Gud. Tack! Börja. Ja. Vi går alla med samma rädsla. Mer eller mindre. Vi måste lita på Gud. Gör om samma sak en gång till. Bara det sista, Gunnar. Ta bort ansiktet så.
enkelt. Vi måste ju lita på Gud. Tack! Börja. Ja. Vi går alla med samma rädsla. Mer eller mindre. Vi måste lita på Gud. Tack! Börja. Vi måste ju lita på Gud. Några veckor senare hade den här sekvensen hunnit bli mera fint klippt. Och det viktiga och intressanta tyckte jag var växelbilderna mellan prästens ögon och Max von Sydows, fiskarens, ögon. Börja. Ja. Vi går ju alla med samma rädsla. Mer eller mindre. Vi måste lita på Gud. Men just den där växlingen utav blickar mellan fiskaren och prästen, som jag tyckte var så oerhört uttrycksfull, den fann Bergman var onödig. Alltihopa var redan sagt. Och i den färdiga versionen så har den här lilla scenen fått en mycket snabbare och lättare rytm. Och jag kan ju inte hjälpa så mycket. Vi har ju tre barn och så den som kommer. Vi går ju alla med samma rädsla. Mer eller mindre. Vi måste lita på Gud. Att mixa, det är att blanda ljud. Och det är hit upp till mixrummet som regissören flyttar med sin film när han klippt den färdig. Här på de här rullarna finns alla de ljud som ljudläggaren Evald Andersson har plockat fram ur arkiven eller skapat fram. Där finns tågtuff, där finns tågvisslor, där finns ljudet av bromsande bil. Och naturligtvis hela dialogbandet som skådespelarna har talat in. Bergman beskriver var han tänkt sig de olika effekterna ska ligga. Och ljudingenjören, mixaren Olle Jakobsson, lyssnar, anpassar sig, prövar sig fram, tar upp ljudet där det ska vara starkare, tar ner det där det ska vara svagare. Det var far och mor som ville att jag skulle bli präst.
Om man utgår ifrån den principen att film är rytm och att det är på det sättet den liknar musiken, så är det nästan alltid fel att ha musik i filmerna. Det är ju som att sätta musik till musik. Därför får man söka andra akustiska kompanjemang. Och där är det nog en princip som ska vara avgörande. Man ska under alla omständigheter vara sparsam. Och de ljud man väljer ska vara suggestiva. Och de ska hos publiken föda alldeles omedvetet en stämning och en känsla som sluter sig kring den huvudkänsla som framkallas av bilderna. Det gäller att kontrollera att ljusvärdet på vita duken i filmstadens körrum är detsamma som på laboratoriet när man kommer fram till slutfasen i framställningen av filmen. Detta som är kontrollen av kopiorna. En procedur som övervakas av fotografen Sven Nyqvist, klipparen Ulla Ryge och Gösta Lundin från laboratoriet. Det är bara några dagar före premiären. Hur är det med det här materialet som ska gå till utlandet nu, till Amerika och så vidare? Ja, alltså vi har beställning på både masterkopior och duplikatnegativ. Vi har faktiskt gjort två duplikat redan som jag levererat. Ja, och det ska hålla för de där 100 kopiorna i Amerika? Så. Det räknar jag absolut inte med. Det gör inte det. Det får göra flera. Det får jag flera. Är det något särskilt med den här kopian? Nej då, vi körde den på labbis igår och jag tyckte den var väldigt snygg. Vad säger Sven? Oran, den ser bra ut. Det är ett par scener i första rullen som vi fortfarande har besvär. Är de där gamla vanliga? Ja, de exteriörbilderna på kyrkan. De ska ändra lite grann. Jaha, men övertoningen är bra då? De har blivit betydligt bättre. Jaha. Ja. Du brukar predika för yngre regissörer att de ska se sin film ihop med publik. Ja. Brukar du se den själv? Ska du gå på premiären? Nej, inte på premiären. Men jag går nog någon lördag kväll sen när det är en riktigt heterogen och besvärlig publik. Det är fruktansvärt lärorikt. Alltså. Hur då lärorikt? Jo, därför att då känner man just det där. Om filmen är rätt gjord eller om den inte är rätt gjord. Om det är en... då vet man det exakt. In i minsta detalj, därför att man kan, när man vänjer sig vid det, så kan man följa exakt publikreaktionen alltså, och avläsa den. Det är ju som man hade en seismograf in i sig alltså, och så känner man att det är liksom en remsa som går in i och ritar ut den där kurvan. Så då, och det lär man sig ruskigt. Vad menar med rätt gjord? Att det man har syftat till en scen, att det verkligen tränger in då? Ja, att framförallt att folk kan följa med. Att folk har en möjlighet att emotionellt, jag menar ju inte intellektuellt, utan emotionellt uppleva filmen. Alltså. Mm. Och att det inte uppstår de där hemska longeur-känslorna med att folk sitter och skruvar på sig och att de hostar och de prasslar och... eller den där döda tystnaden som också är så ohygglig. Nej, det är alldeles som om folk hade somnat in. Jag var med om alltihop. Alltså. Det finns en väldigt dubbelhet i filmen. En kärlek till den svenska kyrkan och samtidigt en motvilja emot mycket i den. Ja, det stämmer nog. Det är väl snarare så att jag har under arbetets gång med filmen, när man kommer bort ifrån själva inspelningen och ifrån manuskriptarbetet och när man har haft materialet under händerna ganska länge, så avslöjar det ju vissa nya saker. Och det är klart att i den här filmen finns en inbyggd, väldigt stark protest mot det sätt som Svenska kyrkan på många håll bedrivs idag. En väldigt kanske både bitter och desperat känsla av att den svenska kyrkan
håller på och gräver i sin egen grav på något sätt. Och gång på gång så har det ju kommit för mig den där, det är väl Per Lagerkvist som har sagt att vi måste röja bort den heliga bråten som skymmer det heliga. Kan du skilja på vad sen folk tycker och recensenter och andra tycker och vad du själv tycker om vad du har gjort? Ja, det kan jag hela tiden. Det är, alltså, det är inget problem. Jag vet precis vad jag tycker. Alltså. Det är bara det att man är ju väldigt naken och väldigt utställd just de där dagarna omkring premiären. Och det ligger an på teatern, förstår du. När man liksom... När det där stora ögonblicket kommer, då filmen eller pjäsen ska förverkligas, då mötet sker emellan publiken och det man har gjort. För jag tycker inte att förrän pjäsen eller filmen har mött åskådarnas medvetande, så är det liksom varken en pjäs eller en film, utan det är fortfarande ett halvfabrikat. Och det är först i det där egendomliga, fruktansvärda mötet som verket blir till. Alltså. Och det är den känslan. Jag har funderat väldigt mycket på vad det där, den här rädslan som man går med och skräcken och känslan av nakenhet och maktlöshet kommer av. Och jag tror att den just kommer av det att man upplever sitt verk som halvfärdigt och väldigt skyddslöst innan det omsluts av publikens medvetande. Blir det bättre med åren med premiären? Klarar man dem bättre? Ja, det gör man. Alltså, det tycker jag. Förr var jag ju så fruktansvärt panikslagen och i ett underlägsenhetstillstånd som jag kände så vansinnigt förmjukande. Jag led som ett djur helt enkelt. Alltså jag tänkte att det här klarar jag aldrig. Jag kommer aldrig över det. Jag kommer ihåg premiären på Sommarnattens leende som jag gick på och satt över den premiären och tänkte det att det här är det värsta fiasko jag varit med om i hela mitt liv. Alltså. Därför att jag tyckte ingen människa skrattade, ingen människa hade roligt, utan alla satt bara tyst och tryckt. Och det var fullkomligt obegripligt för mig efter den premiären, att överhuvudtaget folk ville se film. Vad var det som är förödmjukande i den här situationen, att vara underlägsen? Ja, jag tror att det är en känsla av att man ska bli bedömd och betygsatt. Och att det som man har drömt allra hemligast och skapat ur en föreställning att det är nödvändigt. Och att det kan också vara nödvändigt för andra människor. Att sedan folk kommer och tycker och talar om för en att det där var inte alls nödvändigt. Att det var dumt eller att det är larvigt eller att så där skulle det inte ha gjorts eller någonting sånt där. Jag tror att där sitter någon sorts djup essentiell förmjukelsekänsla. Ska vi börja då, hörni? Då tar vi och börjar. Sådär. Ställer vi dem släcka då? Den här filminspelningen har ju varit som att föra dagbok. Och idag, 5 dagar före premiären, så ska jag be dig göra en förutsägelse om vad du tror om recensionerna. Ja. Så ska vi jämföra och se vad som händer sen. Ja, just det. Officiellt kan jag bara svara som Ingmar Johansson skulle göra i motsvarande sammanhang. Jag räknar med att slå knockout i 5:e ronden. Alltså. Men om jag verkligen ska säga vad jag tror, så skulle jag kanske säga så att jag tror att den här filmen kommer att bli mycket växlande och mycket egendomligt bedömd. Jag tror att
att det kommer att utbryta diskussioner om den. Så det centrala i den här filmen, och det får man ju inte tappa bort, det är ju att den rör sig med två motiv. Det är alltså det religiösa motivet och kärleksdramat. Som man kan, alltså som möts liksom i Ingrids gestalt, intressant. I själva, hon är ju platsen för själva passionsdramat. Mm. Och då menar jag det att somliga kommer att ta upp det ena motivet och andra kommer att ta upp det andra motivet, och somliga kommer att retas över det ena och somliga kommer att retas över det andra. Känns det strävt? Du tror att det liksom är en film som kommer att bli... Jag tror att den här filmen kommer att bli tämligen strävt behandlad därför att jag tyckte, och det är ofta så, jag tyckte ju det att Så som min spegel blev överväldigande positivt behandlad och lite i positivaste laget. Det tycker ju kanske också kritikerna så här efteråt, och det brukar ju vara så att filmen efter brukar få äta upp vad kritikerna har alltså spilt av beröm i den tidigare versionen, och det brukar kännas ganska surt alltså. Jag undrar om inte de kommer att känna att bli irriterade över att de vill ha klarare besked, till exempel i de religiösa frågorna. Jo visst, människor ska ju alltid ha klara besked alltså. Jag menar, det vet du ju till exempel i samband med Ansiktet, som jag tyckte var en väldigt enkel och självklar film, vilket fruktansvärt rabalder utbröt, och hur folk då skulle till varje pris ha reda på vad som menades alltså. Du har inte haft behov själv att vara tydligare än så här, eller inte kunnat vara tydligare än så här? Nej, jag har inte. Alltså, filmen för med sig hela min tveksamhet, alltså min ångest och smärtan inför de här problemen. Och det tycker jag på något sätt har varit nog. Och det har varit nödvändigt för mig att uttrycka. Och i filmen ligger hela den dramatiska situationen, hela spänningen ligger... oförklarad, men inte oklar. Detta inspelades alltså 5 dagar före premiären. Och så kom då premiären. Och vad tyckte ni om den här filmen? Jag tyckte det var ett mästerverk. Och jag är djupt skakad. Ja, jag tycker själv att själva framförandet är väldigt lätt. Men när man sitter och ser filmen så, och går ut från salongen, så känner man sig väldigt tung efteråt. Vad tyckte du? Det är som ett oförklarat. Ja, det var ett väldigt allmängiltigt problem tycker jag. För det är väldigt många som går och verkligen funderar på om det finns en gud liksom. Så. Ingrid Thulin tycker jag spelar utmärkt. Alldeles för Susanne. Och jag tycker kanske på sätt och vis att temat, just prästerskapet, kyrkan och allt sådant, är ett motiv som jag kanske skulle önska att inte... använder så här. Ja, jag uppfattar det som en illustration av kyrkans ihålighet och av hur lite den har att ge sökande människor när det kommer till kritan. Det har också slagit mig att kritikerna har ju framfört det här som en bergmansk problematik, men det borde ju vara allas vår problematik. Det är svårt att säga med en gång när man går ut från en bio vad man har tyckt om det hela. Recensenten är i en lite annan situation. Han kommer också ut från bio med en massa olika känslor inför det han har sett. Han kanske är glad åt det, han kanske är förbannad på det. Men han har tid på sig, han går hem, han äter en bit mat. Numera så ser ju recensenterna filmerna i god tid innan i allmänhet. Han sätter sig vid skrivmaskinen, han funderar lite på hur han ska formulera vad han tycker. Ibland kanske han inte är så definitiv från början när han sätts ner för att skriva vad han ska tycka. Det klarnar efterhand för honom. Han får allt pregnantare formuleringar. Då börjar han sammanfatta sina omdömen. Nattvardsgästerna är den av Ingmar Bergmans filmer som har engagerat mig mest sedan Gycklarnas afton.
Själv har jag av uppfostran en religiös barlast som gör att nattvardsgästerna berör mig. Det handlar om Guds tystnad, om den troendes obönhörliga och isande tvivel. Under några timmar mellan gudstjänsterna i två svenska landsortskyrkor upplever pastor Thomas Eriksson en dödströtthet som får honom att se klart och tro på ingenting. Allt är tröstlöst, ingen kärlek, ingen framtid, ingen Gud. Endast en tom rutin och feberglansen av en svår förkylning. Bergman har sedan en tid varit inne på förenklingens linje. Och det kan ju i och för sig vara bra. Förenkling kan leda till storvulenhet och kraftkoncentration. Men den kan också leda till konstnärlig utarmning. Så tycks ha skett med Bergman. Filmen slutar abrupt, nästan blasfemiskt. Efter allt man fått veta om prästen kommer det som en chock att han, sjuk ur gängorna, står framför altaret och förrättar mässan. Det är egendomligt att en präst som tillbrakt ett slitsamt liv i predikstolen bara behöver spörja som tillvarons mening för att se hela trosbygget falla i ruiner. Hur klarade han sig till stato? Vår Herre må tystna då och då, men så vitt man förstår hör det till prästerskapets favörer att ha honom bevarat på band så att det reder sig tills han hör av sig in person. Att med andra ord ha tillgång till lämpliga reserver. Personligen var jag som alltid ett hjälplöst offer för den bergmanska suggestionen. Den magi som förvisso icke ligger i yttre åthäver och medel. Det allvar och angelägenhet var med han förmedlar sin Jakobskamp och tvingar till deltagande. Mitt under inspelningen utan nattvardsgästerna så hade du premiär på den föregående filmen såsom en spegel. Och som jag upplevde ditt tillstånd då när du kom tillbaka efter recensionerna så var det något av att ha stigit upp från sjukbädden. Du var blek men tacksam, det var översvallande recensioner. Hur är det den här gången? Ja, den här gången kanske jag är blek men något lite mindre tacksam. Jag vet inte... Jag var bortrest den här gången. Jag la åtskilliga mil mellan mig och den här premiären. Jag var i Schweiz. Det? Ja, det kändes skönt. För det första var jag trött i största allmänhet. Och sen för det andra så kändes det skönt att vara borta från allt det här ståhejet och bråket och tyckandet. Och få det ordentligt på avstånd. Var du verkligen borta ifrån det? Var du inte, tänkte du inte hela tiden? Nej, jag var helt ifrån det. Jag vet, då på måndagskvällen så tänkte man väl lite på det. Och sen så på tisdagen så hade jag bett Kenneth Fant att skicka telegram till mig om utfallet. Mm. Och då hade vi kommit överens om att det skulle formuleras ruskigt kort. Och det där korta telegrammet kom också. Och det stod två för, två emot och en mitt emellan. Och då gick jag väl och kände mig lite infekterad den dagen. Men sen nästa dag var det borta igen och sen när jag kom hem på söndagen så läste jag rubbet, alltihopa som hade skrivits. Ja. Jo, då hade man ju fått det så på avstånd att man inte råkade ut för den där vanliga känslan som man har annars, att man vill gå i svaromål, att man vill skriva insändare, att man vill ringa upp och tacka eller ringa upp och skälla ut eller någonting sånt där. Denna känsla som är ju rätt naturlig, alltså, som gör att man får kanske behärska sig alldeles väldigt ibland. Nu har du ju ett unikt tillfälle alldeles självklart här att skriva insändare. Om du skulle göra det, eftersom vi för en gångs skull får höra hur det känns inifrån verkstaden när en konstnär upplever, hur han upplever mottagandet av sitt verk. Om du skulle skriva insändare på någon punkt, vad skulle du ta upp då? Ja, det är väl två... Ja, det är flera saker, men det är väl framförallt två saker som man fäster sig vid. Det ena är väl det att det här att nämna Guds namn och tala om Gud i vissa kretsar idag i Sverige. Det är väl ungefär som att säga en oanständighet på ett kyrkkaffe. Det blir en oerhörd indignation och en oerhörd bedrövelse. Och det andra, det är, sammanhänger med det lite granna. Det är det att det är så många som har sagt så här att varför kan han inte hålla på med någonting annat än de här religiösa problemen? Han måste väl ändå ägna sig slutligen åt någonting som är mer intressant.
Och jag har fått väldigt många välvilliga uppmaningar att sluta med de här dumheterna. Och då frågar man sig det att kan man egentligen råda en konstnär vad han egentligen ska hålla på med? Och egocentriciteten då? Ja, det är väl så att varje konstnär som intensivt gestaltar sitt egen problematik som han då tror är en angelägenhet inte bara för honom själv utan också för andra, han måste ju ha sig själv som material. Och då kan det ju naturligtvis, det blir alltid frågan om en egocentricitet. Det kan ju egentligen inte bli någonting annat. Sedan är det ju en, ytterligare en sak. Och det är ju det att publikens och även kritikernas identifikationsbehov har ju kommit in. Det som förvånar mig är ju det att de har tytt prästen som en enbart feaktig företeelse medan de har tytt lärarinnan som bärare av allsmäktig kärlek och godhet. Och det är ju verkligen att inte se skogen för bara träna. Alltså, därför att det ruskiga med lärarinnan är ju, så vitt jag förstår, är ju det att hon är en högst blandad personlighet. Mm. Precis som prästen. Alltså. Mm. Det är ju två vilsna, skadade, ängsliga människor det är frågan om. Och ja, det finns en sorts principiell kvinnovänlighet som går igenom alltså hela vårt moderna överjags grejer som finns hos, hos recensenter. Ja, visst. Och det är ju ganska gripande att åse. Nu, det här med recensenter och recensioner. Mm. Jag har en känsla av att du är väldigt dubbel. Att du borde förakta dem och beroende av dem. Ja då, och vill ställa mig in med dem. Och vill söka kontakt med dem och vill förklara mig för dem och allt möjligt sånt där. Samtidigt så har jag en känsla av, det var en god vän till mig som var kritiker. Som en gång sa så här att du ska inte bry dig så mycket om vad vi säger. Därför att vi gör också konst inför en publik. Och det där har tröstat mig i många sammanhang och det förklarar ju ett och annat. Hur kände du dig själv förresten när du var kritiker? Tyckte du inte det ofta att du gjorde, att du uppträdde inför publik? Nej, kritiken är väldigt kontaktlös tycker jag. Man sitter och skriver i tomrum och man vet aldrig om någon läser det. En väldig ensamhet. Ja, så du menar det kan bli en sorts, till och med en svartsjuka ifrån kritikens sida i förhållande till konstnären? Ja, det tänkte på mig. Det är klart man var avundsjuk alltså på de som fick upp saker och att det fanns en publik som hörde på det där och att det syntes och allt möjligt sånt. Ja, men hörde du, när konstnärer vände sig till dig, indignerade eller lyckliga eller förbannade, hur reagerade du då? Ja, det hände nästan aldrig. Men däremot så var man ju fruktansvärt ambitiös och ville att man skulle ha förstått det hela. Man skulle liksom ha känt sig in i och kommit åt ja. Saken, vad det hela handlade om. Ja. Och framförallt så tyckte jag man skulle ha ett krav på att om någonting var fel, om man ansåg att någonting var fel, så skulle man ha en teori om varför det hela var fel. Man skulle kunna motivera och ha ett uppbyggt sammanhang. Ja, men ibland, var det inte så ibland också att det föresvevade dig formuleringar som kunde vara väldigt dräpande och väldigt roliga? Var det inte väldigt svårt att låta bli dem? Jag var hemskt rädd och dels kunde jag inte göra dräpande saker. Så det gällde mig. Ja, men kände du dig avundsjuk då på dem som kunde göra dräpande saker? Ja, fruktansvärt. Det tyckte du var ledsen för det? Ja, det såg jag ärligt fint ut när de plötsligt kunde klämma iväg något. Att de vågade göra det. Ja, varför vågade? Menar du då? Ja, det har att göra med en allmän livsinställning om man vågar stöta sig med folk och så vidare. Och det... Ja, men att stöta sig med en konstnär, för konstnären är ju alltid underläge i förhållande till kritiker. Nej, det menar du alltså det? Ja, alltså han kan inte svara. Det är ju det som man lär sig efter ganska många års erfarenhet, är ju det att vad man än gör, men svara aldrig en kritiker. Diskutera aldrig efteråt med en kritiker. Ha aldrig kontakt
överhuvudtaget med en kritiker. Det ska vara på något sätt ett sterilt rum emellan konstnären och kritiken. Jag tycker inte om det själv, men jag har av bitter erfarenhet upplevt att det måste vara på det sättet. Och det här att jag en gång hade en god vän som var kritiker och som lärde mig enormt mycket och som verkligen hjälpte mig i många sammanhang. Det är snarast undantaget som bekräftar regeln alltså. Jag kommer ju ihåg då när den första recensionen kom på Älskarinnan, när vi var tillsammans upp i Dalarna, kommer du ihåg det? Ja. Att av misstag så hade det flygit in före premiären en recension i någonting som heter Jyllandsposten, som var ohyggligt kritisk. Och du och jag skulle spela bordtennis i det sammanhanget, kommer du ihåg det? Mm. Och du var, förut hade du klått mig fruktansvärt i bordtennis, men jag klådde dig den matchen eftersom du hade läst den recensionen. Vad kom det sig, Vilgot? No? Det kusliga med recensioner är väl ändå att de på någonstans träffar jäkligt rätt. De träffar snett ofta och vint, men de träffar in på saker som är ömtåliga. Fruktansvärt ömtåliga, ja, just det. Alltså, och det är väl precis som, hörru du, jag höll på att säga, med erogena zoner. Att antingen kan man ta vackert i dem och då känns det skönt, eller också kan man ta fel i dem och de blir det fruktansvärt. En sorts fruktansvärd aggressivitet som vaknar hos en, inte sant? Man vill försvara sig och slå ifrån sig. Ja, just det. Men händer det inte att de träffar rätt så att man tänker det här är riktigt, det här måste jag göra någonting åt nästa gång? Jo, det tycker jag. Men ganska sällan. Och sen finns det naturligtvis kritiker som aldrig, genom det att de alltid är respektabla, alltså även när de drämmer till en ganska kraftigt, så känner man det aldrig som någonting annat än respektabelt. Jag menar, man kan aldrig annat än respektera och vara tacksam för det. Därför att det är renhårigt på något sätt. Och samvetsgrant. Mm. Och sådana människor är man ju gräsligt tacksam för. Det som jag hatar, alltså, och som jag lider oerhört av, det är de kritiker som offrar en person, och allra mest en skådespelare. Du vet, du och jag, vi står ändå bakom kameran, inte sant? Mm. Vi behöver inte komma in kvällen efter och göra om samma sak, eller hur? Vår film är ett avklarat kapitel, den är borta. Det kan göra ont någon dag. Du vet, det som Trigorin säger i Måsen, att när de skäller på mig så känner jag mig ruggig några timmar efteråt, och när de är vänliga emot mig så känner jag mig förödmjukad. Men du vet, när en recensent med några kvicka glosor avrättar en skådespelare som är fullständigt oskyddad, fullständigt naken, och behöver gå in dagen efteråt i samma roll, då tycker jag det är ohyggligt. Alltså, jag har ju sett skådespelare där stå och tugga fradga när de ska gå in, alltså. Därför att de är så förmjukade, alltså. Mm. Och det är obegripligt hur sånt kan få förekomma. Är inte ganska skönt på ett sätt den här reaktionen, att den inte har varit så ohyggligt positiv? Fruktansvärt skönt. Det är enormt sporrande, alltså. Trösten för mig, så när jag har gjort en film, så är det ju alltid det att när filmen haft premiär, eller så har jag antingen redan gjort en ny film, eller håller på och förbereder en ny film, eller har gjort två filmer, eller håller på med en annan teaterföreställning, eller håller på med en tv-uppsättning, eller är överhuvudtaget sysselsatt med så helt andra saker. Jag tycker det skulle vara fasansfullt det där att stå plötsligt med en massa omdömen och stå tomhänt. Eller kanske i någon sorts ängslig början på någonting annat. Mm. Är det inte det allra ruskigaste? Så det är en återförsäkring då? Ja, man känner ju hela tiden att kraften flyter till, alltså att man pågår. Och att man lämnar den ena saken efter den andra efter sig. Så att det är ju en väldig känsla av glädje i det. Till exempel nu när man får det här, som du säger, kärva bemötandet av nattvardsgästerna, som jag nog kanske hade väntat, men som inte så många andra hade tänkt sig.
så är det för mig en väldig tröst och sporre att jag vet att jag har en bomb i högra bakfickan, nämligen tystnaden, och så har jag en annan liten bomb, och det är den här komedin som jag ska göra nu, i den andra bakfickan. Och den sista filmen ska ju tillägnas våra kritiker. Men om vi överblickar hela förloppet nu, hela den här inspelningen och förarbetet med manuskriptet och allting i olika perioder. Du sa någon gång redan att när man går in i ateljén med det så har hela den intresset och allt det som är fascinerande nästan gått av det hela. Man går in för att göra ett jobb. Ja, just det. Det stämmer det. Det här med att vara förstådd då? Har du lidit mer av förut att du, de har inte sett vad du har velat och sådana saker? Ja, så nu är det ju så att somliga förstår och andra förstår inte. Det var som jag sa i det där första programmet, att numera så har jag fått en sorts trygghet i mig, så att nu gör inte så hemskt mycket. Jag var så angelägen om förra människor att tycka om mig och att tycka om vad jag gjorde. Mm. Så att det blev så hemskt ängsligt allting. Men numera så gör det inte så mycket. Jag kan ändå inte få dem att tycka om mig som inte tycker om mig. Så nu struntar jag lite grann i. Ja, men alla de här som går in och sitter där en stund och ser på alltihopa, sen går ut och sen inte har upplevt någonting utan bara, jaha, det var det. Hur känner du inför det? Ja, det är ju det ruskiga. Ja. Det är ju det hemska. Det är ju det som i den stora fasen med den likgiltigheten alltså. Det negativa, det aggressiva, det känsloladdade, alltihopa det där, det kan man stå ut med. Men jassot, likgiltigheten, den kan man inte uthärda.